Vi kör väl igång då, antar jag. Sådär. Kan vi... Så där kör vi in kameran där. Ska rikta lyset lite. Sådär. Hej på er. Hej. Hej på Jocke Spackle, befriade Rothkingen, Maggie Bowie. Bara ta ut den för jag ska äta lite. Tänker att vi kan börja med så här. Jag har ingen jätteplan på vad vi ska prata om idag egentligen. Utan jag tänker på att vi kör lite som vi kör. Tänker att vi börjar med en video i alla fall. Tänker jag. Kan vi kolla på alla idioter som har åkt dit för att de är idioter online. Medan jag äter lite. Tänker jag. Smooth chances. Jag ska kalla mig det med. Förlåt. Det skiljer sig scen från scen. Förlåt. Det löser sig nu. Streamer arrest involves a self-described incel who would do just about anything to entertain his degenerate fan base. This is the Smooth Sanchez story. Born in 2001 and residing in Manhattan, New York City, Malik Sanchez gained a cult following in the edgy IRL streaming community. 18-year-old Malik went by the streamer name Smooth Sanchez and began to broadcast his antics roaming around New York City while harassing residents and getting into trouble in the process. Could you answer me that question? Why am I the only one getting things done around here? Look, NPCs, you don't even want to acknowledge my question? Baby. Baby. Make eye contact with me. Eye contact? Eye contact? Get out of my face. I'm sorry. This is like... Can I get your number? No.
No, you should get a life. Maybe you should go Okay. back to the state that you came from. Your parents did a failure beteende, job with rent you. They did a generellt. failure job. You're a disgrace. Smooth Sanchez was a boisterous, loudmouth New Yorker who pushed and went beyond every line imaginable in his streams, being encouraged to do so by his ravenous viewer base that would donate for him to do ridiculous stunts. I gotta time this right, guys. Day in and day out, Sanchez essentially humiliated himself and put himself in danger for money. Which of course leads us to the day that Malik's boneheaded live-streamed behavior got him arrested by the New York City police. One day in October of 2020, Malik was streaming Vänta in nu, Queens, vänta nu, New York vänta nu, City. vänta nu. Att han deltog i eget aggressivt och farligt beteende, det är helt upp till honom, okej? Han stör andra människor, okej? Jag har noll sympati för människor som gör det han gör. Och om polisen då kommer och säger, fan, du är en riktigt störig människa. Vi ska låsa upp dig nu. Jag kommer inte slåss för din bil. Jävla idiot. Sluta vara dum i huvudet istället. City when at around 4:45 p.m. he began to illegally climb up the nearly 350-foot tall Queensboro Bridge. Malik's self-stated goal for wanting to climb the bridge was so that he could be deemed the King of New York. During the incel's ascension up this bridge, chatters donated to his text-to-speech, causing racist messages to play from his speaker while he scaled up further. Malik Sanchez's live-streamed climb would begin to go viral on social media, causing more people to flock into the stream and witness this 2-bit daredevil risk his life for a handful of YouTube super chats. John noted $13.37. Thank you so much for that interaction. At least you know who the King of New York is. Shit. Det är Many of inte these du. fools don't recognize. Nej. Undisputed King of IRL. What can I say, man? What can I say? This has been the time of my life. We have to cross this. I could fall right through these gaps, but we have to cross this to get up there to the top. Let's do it. As you can see on the footage here, Sanchez had scaled up almost the entire bridge and was hundreds of feet up in the air. Falling from this height would almost certainly result Vilken in jävla death, tönt. even if you landed in the river. A crowd of concerned citizens had formed beneath Malik and pled with him, trying to get him to come down. New York police officers arrived and made their way upwards towards Sanchez, risking their own lives to retrieve this reckless teenager who was putting himself in extreme danger for internet clout. As police began to close in on his bridge position, Sanchez knew that he was about to get busted, and while live, he requested that his mother access the donations that he had been receiving through PayPal and use that to get him out of jail. Oh, Mom, if anybody in my family is watching this, access all this donations through my PayPal. If I do get arrested, Du kommer bli arrested. access Jesus this and Christ. get the king back out in New York, please. Officers would reach and detain Mr. Sanchez and pull him down off the bridge unharmed. He was charged with reckless endangerment, unlawful possession of a noxious substance related to the pepper spray, and criminal trespassing. He was also taken to the hospital for a psychiatric evaluation. The man would later be bailed out. Now you think old Malik, Smooth Sanchez, he would have learned his lesson after something like this. But Nope. no, unfortunately, this is only the beginning of his degenerate bullshit. However, nothing lasts forever, and eventually Sanchez would get got for good. In February of 2021, Malik live-streamed himself at an outdoor seating area of a restaurant in New York's Flatiron District. And here, he would begin to publicly start yelling out terroristic threats. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bomb detonation in two minutes. I take you with me and I kill you. I kill you right now. And I kill you for Allah. Fuck that shit. I'm gonna Allah. I'm gonna do it. I'm Okay. gonna do it for Allah. I'm going to do it for... Okej. Det som sker just nu, det han säger just nu, det är regelrätta terroristhot.
Det är liksom syftet med det. De springer iväg för att de tror att det är terroristhot. Inte för att personen är muslim, utan för att det är terroristhot. Roffiking, jag håller med. Det är förvånande att de inte bara poppar honom. Rakt av. Rakt av. Big up NYDP är en sak som jag aldrig har sagt i den här kanalen. Jag håller med dig, Tyrannitor. Han behöver hjälp. Han är kroniskt online. Och den här personen, den här typen av personen, det är de som tjänar väldigt mycket pengar på att vara den här typen av personen också. Och jag tänker att vi någonstans måste prata om idén av att man betalar reguljära galningar. Oh, look! After yelling this at two women that were at the restaurant, Sanchez fled the area and went about his normal sort of trolling antics. And he didn't face any immediate punishment the day of making these comments. However, apparently sometime later, the feds found this footage and didn't take his threats lightly. Months later, in April of 2021, Malik Sanchez was arrested and charged by federal authorities for perpetrating a hoax bomb threat. Apparently, a number of his videos were reviewed by the FBI, and the man was arrested in the process. After being detained, prosecutors argued that Sanchez should be held without bail due to his proclivity for creating dangerous... By the way, jag ska säga rakt av nu, just nu. Så jag beställde kycklingspett för en gångs skull. Och jag fick bara kyckling ramlad på pommes. Jag tänker inte ens klaga, men... jag vet inte om hans titel är incel. Jag skulle inte hålla med om det. Men jag gillar inte kebab. Jag gillar inte kebabpizza, så att... egenpräktig. Vad är poäng? Hej egenpräktig för övrigt. Vad är poängen med detta? Alltså dels har det ju poängen med... Alltså poängen med vad? Tänkte jag. Mer. Poängen med hans aktion eller poängen med rättens aktion? För jag menar, hans aktion. Okej, aktioner. Ingen aning. Jag tror det är YouTube fame. Du vet, bara bli känd. Så jag tror inte den är sån IRL live streaming content. There was also concern after police had searched Malik and allegedly found 5 magazines fitting a Glock pistol. Taking recommendations from the prosecutor, the judge agreed to hold Sanchez without bail. In November of 2021, Malik Sanchez pled guilty to 1 count of converting false and misleading information in violation of Title 18 United States Code Section 1038, which carries a maximum sentence of 5 years in prison. Malik's sentencing was in April of 2022. During the hearing, he apologized to the women he had threatened and said that his behavior was that of, quote, an immature and reckless child. Due to good behavior and acquiring his high school diploma since committing the crime, Malik managed to avoid jail time and was ultimately sentenced to serve 3 years of supervised release.
And it appears as if Malik has learned his lesson after being wrapped up with the feds, as he hasn't been live since. This story involves a careless and inconsiderate drunk driver live streaming themselves on Periscope. This is the arrest of Whitney Beale. On a Friday night in Lakeland, Florida, in October of 2015, 23-year-old Whitney Beale was live streaming herself on Periscope at a local bar. Okay. After finishing her drinks, the woman makes one of the worst decisions imaginable and loads up in her vehicle and heads home and live streams the entire drive, considerably drunk. Nej, men jag tror inte hon är full. Jag tror fan dålig kyckling jag fick alltså. Herregud. Gillar inte. Det var dåligt. I alla fall. If you're not new, I'm driving home drunk. The idiotic woman even commenting to the viewers of her stream how she might get arrested for a DUI. That would be so crazy, right? Let's see if I get a DUI. In the USA, people, let's see if I get a DUI. I don't think I will. I really don't. And this was one of those rare circumstances where the live stream chat was actually giving this woman good advice, encouraging her to pull over and stop. She faded. Bad move. Hey, call a cab. I hope this is a joke. It is so sick to say that you're drunk and drive a vehicle. Ticket, you're about to die. Whitney would continue her drunken drive around Lakeland for close to an hour, rambling about. Throughout the stream, many indicators of this woman being completely plastered are apparent, such as her stopping at a green light and the car behind her literally honking at her constantly. Driving drunk is not cool. The woman was so fucked up, she was asking her chat how to drive. Please supervise me because I feel like I'm not driving straight right now. The drunken Snooze. romp eventually Det är becomes lugnt, polisen kom. destructive after the woman Det är lugnt. Du behöver inte be någon att supervise you. Polisen kommer snart att göra det. Vare sig du vill eller inte. Nej, men jag måste byta shorts. Men jag menar, det är ett jävla mirakel. Det är ett jävla mirakel om du är en person som är i USA och tänker att du gör en DUI och tror att du kan komma undan så här enkelt. Bara för att du vet exakt varför du kan komma undan så här enkelt. För du tänker, men jag är vit, snäll tjej. Och jag är bara en liten tjej. Jag är en väldigt liten tjej som bara kan en grej. Och köra bil är inte den grejen. Och så tänker du att du ska komma undan med det. Fuck you. drives through a street sign in the median of the road, puncturing her front tire in the process. Get into the neurologist. Oh my god. I really hope I don't aim. I hope really. I'm a fucking tire. Chad continued to plead with her to stop. This is a bad idea. Why are you doing this? Watch her previous post. She torn a street sign down. Seriously, you gotta stop. You're embarrassing yourself.
When it became clear that Jag Whitney brukar också wouldn't köra listen to them, nedskyltar. chatters took matters into their own hands and made Jag calls tycker det är to the bra, police. för om man kör ner skyltar, då signalerar det till alla andra bakom en att de inte behöver lyda skyltar. Jag tycker det är bra. Det är bra grejer. Så kom ihåg det. Kör ner en skylt, är pissfull, skyll allt på att du gjorde det för de andra bakom mig. Would receive numerous 911 calls about Whitney from the viewers. Around this time, Whitney had gotten lost in a residential neighborhood and was low on fuel and also had a flat tire. Can I help you? Hi there. I just saw a girl on Periscope driving drunk. She doesn't know where she is, and she's driving really fast on the What is Periscope? Periscope is something that people broadcast live. You want to send me the link? I'll see if I can figure out where she's at and get somebody with her to check on her. Officers were able to review the live stream footage and use that street sign that she ran over as like a way to determine where she was at. And eventually, Whitney Beale was tracked down by police and pulled over. The drunk woman refused a breathalyzer and completely failed the sobriety test that she was administered. Whitney Beale was arrested at the scene and charged with a DUI. Men också så här, February of 2016. hur långt hemifrån var du? Jag menar om du... Jag tänker om man... Var med mig nu. Jag vet, det här är ett tankeexperiment, men... Om du nu tänker att du ska köra plattfull och vara på en bar. Hur långt tänker du att du hade tänkt att åka egentligen? För om man tänker, för det, jag menar det så här, man ska inte köra rattfull överhuvudtaget, men man tänker från att någon hinner ringa 112 till att polisen dyker upp. Det är rätt lång tid. Jag är nästan säker på att jag hinner till Mantorp. Förstår jag menar? Från Skåne till Stockholm. Ja men alltså det är en jättelång tid vi pratar om. Och hon pratar om det här med. Ja, hon blir ju inte plockad på plats. Hon blir ju stannad. Tänker jag. Och då tänker jag liksom så här, bara, hur lång tid tar det från där till där? Och så tänker jag lite på hur vi bor i Sverige. Jag hinner, skulle jag gå på en pub ens i Motala, då hade jag hunnit hem. No shot. Jag hade hunnit hem. Det är så jävla typiskt polisen att alltid vara där när brottet redan skett och ingen är skadad. De kommer efteråt och ska utreda det. Whitney pled no contest to driving under the influence. She received a 6 months license suspension, 10 days of vehicle impoundment, and 12 months probation. She was also issued 150 hours of community service and 10 days of weekend work release. This is one of the most fucked up things you could do, and it's a miracle that this woman didn't kill somebody, but yeah, that's the story of the dumb woman that live streamed herself fucking drunk as hell while driving. Jag kan tänka mig några mer fucked up things to do än att köra påverkad. Faktiskt. Men sure. The inclusion of this next story should come to no surprise for those of you invested in the lore of live streaming. It's the time when Ice Poseidon got swatted while boarding a plane.
Ice Poseidon, real name Paul Danino, doesn't need much of an introduction. The man is essentially popular for popularizing IRL streaming as a genre. You know, going around in public, interacting with strangers, and just sort of seeing what happens. What do we have here? Let's see. We got Content City. Let's go check it out. We got Content City, Ghent, Belgium. They said this was a college town. The viewers who live in Belgium, they said this was a college town. Where the girls at? Where the content at? Ice No. Predictable to say the least. Not only in this. Kolla här. Vad sa han precis? In Belgium, they said this was a college town. Where the girls at? Inte där du är. Ja, Maggie Bowie, jag vet exakt vem Ice Poseidon är. Jag tror vi har pratat om Ice Poseidon förr i kanalen. vi behöver knappast göra det igen. Men så här. När du har en person som gör det här. Where the girls at. Då ska inte den här personen vara i närheten av några girls. Fan vad hårt friterade de här jävla kycklingbitarna var. Jag ber om ursäkt om det låter. Men fruktansvärt. Men grejen är så här. Om någon säger till dig. Om någon kommer upp till dig. Säger så här. Oh yeah, jag är en YouTuber. Where the girls at. Gå därifrån. Fruktansvärt dåligt tackar. Fruktansvärt dåligt tackar. Jag säger bara. Where the content at? Ice Poseidon's IRL streaming content was unpredictable to say the least. Not only in the sense that random passerbys added to the chaos of the content, but you also had thousands of people watching the stream at home who would inadvertently know his location just by looking at things around him in the stream. And using this, geographic information, they could track down where he was and mess with him directly. Okay, what's her number? Hi. I'm getting about 30 calls about you on my phone, and I'm a gangster. So you better fucking leave here right now before there's trouble for yourself. Nice. You're fucking with the mob over here. You better leave now. Got it? I apologize. You better leave now. What's going on? The sooner you leave, the better. Okay. I will be gone then. I will be You're gone. not gone yet. As soon as you go, you better go now. I will be gone. Thank you very much for your business. Ice's IRL streams were sniped Oh, on many shit. occasions by his various clout-chasing streamer orbiters, known as Andes, and just fans in general. But what I want to focus on in particular in regard to interfering with Ice's IRL streams were the various SWATs called to the locations that he would visit. Ice Poseidon was hands down one of the most swatted streamers in live streaming history. This being because when IRL streaming, his public location was easy to surmise. Yo, get a CX design. I want to sell shirts. We're gonna sell. I'm gonna sell shirts again. CX shirts again here on YouTube. So. Jag kunde ha gått riktigt åt helvete, ja. No. Step out. And unfortunately, it would be these frequent swattings that essentially ended Ice Poseidon's career as a Twitch live streamer. In April of 2017, Ice Poseidon was live streaming at the Los Angeles airport as he prepared to board a plane to Austin, Texas to attend the DreamHack Gaming han har en Convention. Twitch And tröja while också. performing this live stream, Ice Poseidon makes the stupid mistake of allowing his stream to see the gate number of his flight. And unfortunately for Ice, after boarding this plane and taking off, one of his live stream trolls would call the police
and claimed that Paul Danino was about to blow up the plane that he just got on with a bomb. Ja, just det. Thank you for calling American Airlines. How can I personally assist you today? Yes, hi. I just saw a post by a friend of mine, and it looks like he might have smuggled a bomb on his plane. As a result of this bomb threat, the plane was Jesus. forced to immediately land in Phoenix, Arizona. And what happens next is really one of the most infamous moments in IRL streaming history, with law enforcement boarding the plane and Ice Poseidon facing the, sinking reality that one of his trolls had just caused this plane to land from a bomb threat. Yeah. Stand up. Of course. Grab that. Electronic. You step Han fick inte stå upp. Han fick inte stå upp. De hade skapat en form av trappa som han bara leddes ut med. Jag ger inte snuten mycket. Men det var snyggt. De hade bara skapat någon form av live-trappa som han bara ut med. After it was discovered Ice was indirectly responsible for the bomb threat, he was detained and interrogated by the FBI. What you mean, dude? You just got fucking interrogated by the FBI for some bullshit fucking reason. Like, fuck off. The entire incident... Det är inte en bullshit reason, okej? Okay? Så här, vi tänker ta det här rakt av just nu. Så. Jag pratar sällan bra om snutar, okej? Okay? Jag pratar aldrig bra om snutar. Men vi kan göra så här. När FBI hör av sig till dig för att du kan ha utgjort ett bombhot på ett plan, och det är för att en av dina fans, typ, säg att någon av ni hade gått in och hotat ett plan jag går ombord på. Hej Shelly, då är inte det en nonsensgrej, okej? Okay? Så det är inte nonsens eller ens någonting utanför mig. Förstår du vad jag menar? Nej, om du går... Vi säger att jag går ombord på ett plan. Och så får helt plötsligt SAS får helt plötsligt ett meddelande från eller att jag har en bomb med mig. Då är inte det här utanför mitt ansvar, okej? Okay? Det är liksom lite så här, okej, det blir lite mitt ansvar ändå, för att, du vet, Shelly kollar på mig och nu har hon hotat SAS. Och då tänker jag så här, visst, du kan tänka på vad du har sagt och såna grejer, men det behöver inte vara direkt kopplad, men du kan inte åsidokoppla det helt. Men samtidigt så Ice Poseidon, det han gör, istället säger så här: jag har ingen aning om någonting. Så här, kolla, Ice Poseidon vet precis hur jävla fucked up hans publik är. Och alltid har varit. De var det sedan han spelade RuneScape. Så när han säger jag fattar ingenting. Hur skulle min chatt någonsin kunna göra såna här grejer? Så här, Ice Poseidon är alltså en person som spelar RuneScape från början. Och hans chatt bara betalade pengar för att säga n-ordet. Han vet precis. Och jag vet att han är dum i huvudet. Och det ser ut som han har en väldigt bruten näsa. Socialist Winehag, namaste. För din sub. 10 månader har varit prenumerant. Men du kan liksom, du kan inte bara säga så här: jag lät alla mina... Kolla chatten bredvid honom bara. Det är inte ens... Det betyder ingenting.
Så när man kör en sån här grej, då liksom så här, ja, jag är en idiot, så jag har ingen aning. Men liksom, skärp er. Bla bla bla. Vänta. Bullshit fucking reason, like, fuck off. The entire incident naturally being quite the stressful circumstance for Paul. Miraculously, Ice Poseidon walked away from this situation without facing any charges. After being Det är let klart go han by inte the får några FBI, he charges, booked a men hotel in Phoenix and opted to skip out of getting another flight to DreamHack out of fear of trolls calling in another bomb kom inte threat. till By Sverige. this point, the footage of Ice getting swatted went viral on social media, and the man was getting bombarded with news interviews. The story had become quite a PR disaster for Twitch itself as well. With the publicity building, Ice began to fear that this incident would result in his Twitch channel getting banned. And sadly for Ice, his suspicions were correct. As a result of this fan-issued bomb threat, Ice Poseidon was permanently... Hej Cat Space Travel, vi kollar lite på på vad heter han? Websurf? Websurf. Han gör ett bra så här internet historian videos. Vi kollar lite på så infamous Twitch streamers. Permanently banned from Twitch and remains so to this day. Despite the incident not directly being Ice's fault, it appears Twitch doesn't want to have anything to do with the streamer and his toxic fan base. He's appealed his ban on numerous occasions, all these appeals Han kommer inte få tillbaka den. In May of 2022, former Ice Poseidon associate and live streamer Miskiff would reveal that Ice Poseidon's swatter was later arrested and jailed for the incident. The swatter reportedly being given 10 years in jail. Jesus Christ. Is in jail for 10 years. He is in jail. You do not fuck with the FBI. You just don't do it. They are way better than you at anything. I think that guy was, yeah, I'm pretty sure they caught him. 10 år. And he's in jail for good. Ice Poseidon continues to stream today on other platforms, but his career was permanently stunted after being banned as a result of this incident. Before we get into our next story, a brief word from today's sponsor. Nej. It's the story of Kobe Harris. During the COVID-19 pandemic, court hearings couldn't proceed in public due to social distancing. Therefore, Zoom Court was created. And you've all probably seen some of the viral clips that came out of the Zoom era of court. Good morning, sir. What's your name? Me? Yeah, you. Yes. Nathaniel Saxon, sir. Buttfucker 3000. Buttfucker 3000, you yo-ho. Logging into my court with that as your screen name. We'll discuss that in a little bit. What kind of idiot logs into court like that? And while there's been a plethora of laugh-out-loud moments and memes born out of these live-streamed court hearings, there's been one pretty disturbing incident that was recorded. In March of 2021, Kobe Harris, a Michigan man, was accused of assaulting his girlfriend, Mary Lindsay. The man had allegedly used a crowbar to attack her. As a result of this, Kobe was issued a no-contact order barring him from communicating or being near his girlfriend. And he was scheduled to appear in court over a Zoom call that was being live-streamed. Okay. At some point before the Zoom hearing... Jag ska bara säga så här.
När det gäller amerikansk rätt så online-deltagarna i så kallade, det man kallar court cases, är inte nytt ens. Jag liknar en pedofil. Så. Davis had been tipped off that Kobe wasn't only breaking his contact order, he was attending the Zoom court call within the same household as his girlfriend. The prosecutor brought this tip to the judge's attention and wanted to make sure that the girlfriend was safe and that Kobe wasn't in the same house as her. Your Honor, I have reason to believe that the defendant is in the same apartment as the complaining witness right now, and I'm extremely scared for her safety. And the fact that she's looking off to the side and he's moving around, I want some confirmation that she is safe before we continue. All right, what are you on, a laptop or a phone? Me? Yes. Phone. All right, I want you to walk out to the front of the house, show me the house number on the house. Why? Oh shit! Oh shit! Oh shit! So I'm at like 2% right now. Your Honor. Knocking at the door right now for Miss. What? The police are at Miss right now, knocking on the door. Can you please show me the house number? Han bara, nej. Tänker inte göra det. Jag vill inte gå ut och visa det. Det sitter alltså en domare här. En åklagare. Jag tror det här är advokater. Det är ytterligare en kamera. En polis! Den som anklagar och den åtalar. Och han bara, nej jag tänker inte gå ut och visa husnumret. Egenfräkter, jag kan göra det, absolut. Inga problem. Tror jag. Jo, det kan jag. Fast Cast-Based Travel, det är live. Så de måste göra det. Hur kan man vara kommunist? Då måste man ha varit med. Har ni tråkigt ikväll eller? All right. Would you go answer the door? Yeah, give me 1 second. You take your phone with you so that I know you're okay. So it appears Mr. Harris is there at that house? I believe so, Your Honor. We would ask that his bond be canceled. Yeah, so we'll confirm what we're going to find here. Moments later, police would enter the residence, and Kobe had been caught breaking the no-contact order red-handed. Yes? Your Honor, Jesus don't Christ. No contact. I asked if that be dropped. I'm sorry I lied to you. I knew the cops were outside. I don't know why I lied to Mr. you. Harris? My advice is don't say anything else. Take the cigarette out of your mouth. The hearing is... What the fuck? Så jävla bra. Så jävla skön det. Fan tog kortet. Så jävla bra. Åh nej, varför kan inte det visa så här? Vackert. Så jävla bra. Adjourned. Your bond is canceled. The contact order violating man would appear on a subsequent Zoom call that discussed his fate. To bind the matter over, and your attorney's going to argue the other way. Would you like an opportunity?
Yeah, I'd like to fire my attorney and represent myself for the rest of this case, please, because he hasn't done anything that I've asked him. Jag älskar folk som redan sitter i fängelse och bara I like to represent myself. Okej, du. Nu tar vi och chillar lite. Nu tar vi och chillar några hekton. Du kanske inte ska representera dig själv när du sitter i fängelsedräkt från en fängelsecell och ska representera dig själv. Jag vet inte riktigt om det är rätt. Jag vet inte riktigt om det är rätt väg att gå, okej? Jag säger inte att man inte ska få göra det. Jag kanske tycker bara att kanske inte rätt väg. I want to represent myself from here. I want to fire my lawyer. Yeah, you do that, dude. I sent him a whole paper of questions to ask her and asked him to come see me before this court date. He hasn't. Paul Gibson's a dude, and he should not practice this profession because he's not doing anything for. All right, well, that went well. The sad reality of the situation. Well, that went well. Kolla här. Så här. Kolla här. Mängder av folk i fängelser i USA blir missrepresenterade. Och framförallt många sitter framförallt på plea deals. Så att säg aldrig I'm gonna represent myself. För du kan inte det här. Jag kan sitta här och prata med er om lagrätt. I lagrätt när det gäller rättegångar säger jag kan inte ge er vägledning, okej? Det finns en anledning till att du i USA har en rätt till en advokat. Och det är för att du förmodligen, precis som jag, för dum i huvudet för att kunna dina egentliga rättigheter, okej? Så när man pratar med snuten även i Sverige, vad det än gäller, när de frågar om du vill ha en advokat, säg ja. Du vill aldrig sitta där ensam, okej? Du slutar svara på frågor och du tar alltid in en advokat, okej? Alltid. För att de kommer fråga, om du åker in på förhör på någonting, då kommer de fråga om du vill ha någon som representerar dig. Ja, du vill ha det. Du vill inte ta det själv. Men när du redan sitter i en fängelsedräkt och sitter och skriker in i en zoomkamera, kommer det inte gå så jävla bra, okej? Det är liksom så här, du måste ha någon som pratar för dig. Det är liksom så här. Tyvärr har du väl avsagt rätten till en advokat i just det här läget, men ja, men alltså det är liksom så här. Jag menar, nazisterna sprider redan så här saker som jag är dömd för. Och jag menar, nej, jag åberopar ju för sig inte advokat. Jag fick heller inte advokat i rätten. Det jag istället sa var inga kommentarer. Jag svarar inte på en enda fråga. Så att, och det är liksom, varför ska jag svara på någonting för? Du bara håll tyst. Bara håll tyst. Du behöver inte svara på någonting. Jag menar, jag vet att jag har gjort fel. Jag är inte dummare än så. Hej Lisa Norman. Jag är inte dummare än så att jag fattar att jag har gjort fel, okej?
Men jag tänker inte svara på det här. Jag tänker inte berätta om varför jag har gjort fel. Ni får jättegärna berätta om varför jag har gjort fel, men jag tänker inte svara på det. Jag sa till och med det i rätten, så sa jag till och med inga kommentarer. Och då sa åklagaren jättearg till mig. Vadå, har du inga kommentarer på det här brottet? Och jag sa, nej. Jag har inga kommentarer på det här brottet. Sen var rättegången över. 5 minuter tog det. Skitbra. Ingenting än. Vi kollar lite på dumma YouTubers. Jag vill kolla om lite på den här, för den är så jävla rolig. Court hearings, there's been one pretty disturbing incident that was recorded. In March of 2021, Kobe Harris, a Michigan man, was accused of assaulting his girlfriend, Mary Lindsay. The man had allegedly used a crowbar to attack her. As a result of this, Kobe was issued a no-contact order barring him from communicating or being near his girlfriend. And he was scheduled to appear in court over a Zoom call that was being live-streamed. At some point before the Zoom hearing, prosecutor of the case... Men jag tänker också så här, om du hamnar, det här är all välmening till alla som tittar och ser det här i efterhand, exempelvis kanske på YouTube. Om du hamnar i situationen där du sitter i en rättegång eller bara i ett förhör, kom ihåg det här. Ingen av dem där inne är dina vänner. Den enda vännen du har, det är dig själv, okej? Okay? Så när de anklagar för saker, om du inte har en bra förklaring till varför du har gjort olika grejer, och även om du har det, säg inga kommentarer. Inga kommentarer. Tog du knark? Inga kommentarer. Men vi har ju bevisat att du har tagit knark. Inga kommentarer. Inga kommentarer överhuvudtaget. Ge dem ingenting. Deborah Davis had been tipped off that Kobe wasn't only breaking his contact order, he was attending the Zoom court call within the same household as his girlfriend. The prosecutor brought this tip to the judge's attention and wanted to make sure that the girlfriend was safe and that Kobe wasn't in the same house as her. Precis. I plead the fifth. I plead the fifth. Det är exakt vad du ska göra. För jag menar så här. Nej. För jag menar... För jag menar, det var exakt det jag gjorde. Jag pleaded my fifth, jag åkte ändå dit. Men grejen säger, liksom så här, hade jag råkat säga något dumt, då hade man kanske kunnat ta på något annat också. Vem fan vet? Plead the fifth bara, håll käften. Defendant is in the same apartment as the complaining witness right now, and I'm extremely scared for her safety, and the fact that she's looking off to the side and he's moving around. I want some confirmation that she is safe before we continue. All right, what are you on, a laptop or a phone? Me? Yes. Phone. All right, I want you to walk out to the front of the house, show me the house number on the house. Jag vill bara säga det. Någonting jag tycker om någonting jag faktiskt tycker om med USA, det är att de är tvungna att informera dig om your Miranda rights. Miranda rights är alltså everything you say and will, everything you can will and be used against you in the court of law. You have a right to an attorney, bla bla bla. Bla bla. Du vet, hela den rabblan där vi känner igen från tv-serier, det är det man kallar för Miranda laws eller Miranda rights. Och är det någonting jag tycker om från amerikansk rätt, så är det den. Miranda rights finns till en viss del i svensk rätt. Du behöver inte säga någonting. Du har absolut inte rätt till en advokat. Dock ska vi komma ihåg. Du kan nekas det. Framförallt i rättegång. Beror på åtalspunkterna. Har åklagaren valt att du inte ska få exempelvis fängelse utan att de åberopar böter, då kommer du inte få en advokat. Du måste betala den själv.
Men är det någonting jag gillar med amerikansk rätt så är det just Miranda rights är en väldigt, väldigt bra, väldigt stark reform som skulle kunna vara väldigt bra att ha i Sverige också, tycker jag. Alltså Miranda rights alltså, jag tänker att vi kollar upp det nu när vi ändå håller på med att vi sitter och kollar på sånt här. Miranda rights det kallas också Miranda warning. Det betyder alltså you had the right to remain silent. Anything you say can be used against you in the court of law, brukar det stå. You have the right to talk to a lawyer for advice before we ask any questions. You have the right to have a lawyer with you during questioning. Den här är viktig. If you can afford a lawyer, one will be appointed to you before questioning if you wish. If you decide to answer questions without a lawyer, you have the right to stop answering at any time. Det här är bra grejer. Det här är en stark och bra lagstiftning. Man kan låta bli att svara på frågor i Sverige, men men det är inte bara där den här lagen säger, okej? Den här lilla lagen gör att polisen inte kan hålla dig. Om du säger i Sverige då, polisen kan inte hålla dig mer än, vi har andra lagar som stipulerar det. Men i det här fallet så är det så här, om de inte kan presentera saker för att arrestera dig, då är det fri att gå. I Sverige häktar de dig bara istället. Och nej, han är jobbig, häkta honom. Och sen blir du ohäktad om 22 timmar. Det här är en bra och stark lagstiftning. Det är liksom så här, jag har mycket att säga om det amerikanska rättsläget, men det här är bra. Nej. Nej, det får de inte. Och de måste ringa och prata med föräldrarna. Det är liksom så här. Att Sverige inte har den här lagstiftningen på plats gör att vi kan häkta minderåriga bland annat. Precis, i Sverige kan man vara häktad länge som helst. Exakt. Och USA har sina egna problem med häktningar. Bland annat jail och sådana grejer. Men det jag vill få fram, det är att den här lagstiftningen är någonting man borde ha här i Sverige också. Att polisen när de arresterar dig informerar dig. För en polis får inte arrestera någon i USA utan att informera personen om de här rättigheterna. Vi har ingenting sånt i Sverige. Polisen i Sverige kan bara, nu har vi gripit dig, nu gör vi lite vad vi vill. Du har ingenting att säga till honom. Och jag tycker att det är fucked up. Det här är en väldigt bra och klargjord lagstiftning. Att du kan alltid åberopa dina Miranda rights. Det var det jag vill säga om det. För att jag tycker, som sagt, jag säger mycket konstant om amerikansk lagstiftning. Frågan då är då, hur hamnar man ens i en situation där polisen måste gripa dig? Det kan hända hur som helst. Låt bli. Som att man behöver begå brott. Be gay, do crime. Jag håller med om det. Var inte på fel plats. Nej, precis. Man kan bli gripen för lite vad som helst. Linjen Max. Har du inte någon gång
blivit hanterad av en polis, då har du inte levt ett liv, okej? Håll käften istället. Why? I don't even think this phone has the charge for that, so I'm at like 2% right now. Your Honor. We're knocking at the door right now for Miss. What? The police are at Miss apartment right now, knocking on the door. Det här är så bra. Det här är så bra. För de sitter så här, de har ett Zoom-samtal som är en rättegång egentligen. På grund av covid. Och den här killen är ju då anklagad för att ha slagit den här censurerade kvinnan. Would you go answer the door? Yeah, give me 1 second. You take your phone with you so that. Nej, men Lindgren Max, det räcker med så lite. Det beror på vilken polis du möter. Alltså, att bli gripen i Sverige är inte att bli arrested, som man säger i USA, utan det är liksom en polis bara tar in dig för att du har gjort dumma saker. Typ pissa på en vägg. Eller var jobbig när du är full. Eller var den du är bara. Det är liksom så här, det krävs inte så mycket. vi har det var därför jag pratade. Det var därför jag pratade om Miranda warnings. Var för att jag tycker att det här är bra. Det här är en bra lagstiftning. Just för att om polisen ska gripa dig i USA, då måste de läsa de här rättigheterna till dig. Har inte de rättigheterna läst upp för dig, då är det en olaglig arrestering. Jag har blivit satt i en polisbil för att kissa på en vägg, så det är lugnt. Jag har blivit satt i en polisbil för att jag skatat, så det är lugnt. Men liksom så här, det är därför jag tycker att det här är en bra lagstiftning, okej? För att grejen är så här, om de inte kan läsa dig de här rättigheterna, om de inte har nog för att läsa dig de här rättigheterna, då har de inte rätt att ta dig. Det är liksom det som är grejen. Andreas, tack så mycket för din prenumeration. 14 månader. 200 kilo i marklyft är fan insane. Dude. Gratulerar. Men grejen är så här, det är därför såna här grejer är bra. Det här är bra lagstiftning, okej? Polisen i Sverige behöver inte läsa dig någon sån här jävla skit. Så kan bara ta det och sätta dig i polisbilen. De behöver inte ge dig några rättigheter. Kan bara sätta dig där. Du har röda ögon, gubben. Sätt dig i polisbilen. Men i alla fall. Så när vi ser vidare på det här nu. Då sitter det här. Så det här Zoom-callet är en rättegång egentligen. Eller court hearing ska man säga att det är. Det är ingen rättegång, tror jag inte. Men det som är roligt i det här, det är att åklagaren är why man, fuck you, that's why, exakt. Åklagaren har alltså ringt polisen för att kolla så att han här nere som är åtalad inte sitter hemma hos henne. Vilket han absolut gör. By the way. I know you're okay. So it appears Mr. Harris is there at that house? I believe so, Your Honor. We would ask that his bond be canceled. Yeah, so we'll confirm what we're going to find here. Moments later, police would enter the residence, and Kobe had been caught breaking the no-contact order red-handed. Yes? Your Honor, me and both don't want the no contact. I asked that be dropped. I'm sorry I lied to you. I knew the cops were outside. I don't know why I lied to Mr. you. Harris? My advice is don't say anything else. Take the cigarette out of your mouth. Jag hejar aldrig på polisen. Jag älskar att han loggade in igen bara för att berätta det.
Jävla idiot. Sorry. Att han loggar in igen. Jag fattar inte det där. Han står och loggar in igen när han blir gripen av polis. The hearing is adjourned. Your bond is canceled. The contact order violating man would appear on a subsequent Zoom call that discussed his fate. To bind the matter over, and your attorney's going to argue the other way. Would you like an opportunity? Yeah, I'd like Ja, to just det. Nu ska vi ta det här. Det här är också så bra. Det här är också så bra. Nu när vi ändå är där. Här är en grej. För nu är det andra court hearingen. Det är inte samma court hearing. Nu sitter han i jail. Det vill säga ett svenskt häkte. Han har fortfarande rätt till en advokat här. Bara så att ni vet det. Han har fortfarande rätt till att absolut inte svara på några frågor. Han har absolut rätt till en advokat som staten står för. Och ändå så kommer han här. Out swinging mot hela rätten. Would you like an opportunity? Yeah, I'd like to fire Ja, my attorney highlight and represent myself for the rest of this case, please, because he hasn't done anything that I've asked him. I sent him a whole paper of questions to ask her and asked him to come see me before this court date. He hasn't. Paul Gibson's a dude. Din dumma jävel. Är det den här killen som kissar på väggar? Ja, när jag var 15 kissade jag på en vägg en gång. Wow. And he should not practice this profession because he's not doing anything for. All right, well, that went well. The sad reality of the situation was that because of this abusive relationship, even with legal barriers protecting her, Mary Lindsay still felt that she had to let her boyfriend stay with her. But thankfully, the keen prosecutor sussed this out in that call and got the judge and police on board, getting Kobe locked up again. Bra. Det här är jättevanligt. The clip of Kobe's Zoom arrest would go viral online, and in the wake of this, Mary Lindsay would set up a donation drive on Facebook to further help her get away from her abusive boyfriend. I want my fundraiser to be able to raise awareness of what a victim goes through, the reasons they stay, why it's so scary to leave. I also want people to understand why an abuser is the way they are. You aren't just born a monster, someone or something makes you that way. People need to know why they both would put themselves through so much pain, either emotionally or physically, and stop the judgments and criticism Vart har min länk delas någonstans ikväll? Please realize that fear isn't the only reason someone stays in a situation like that. They truly love the person and believe the other partner loves them as they say they do. The fundraiser resonated with many, and Mary would end up accumulating $9,725 for the cause. Our next individual arrested on a live stream might come as a surprise to some of you, Shia LaBeouf. Easily one of the most prolific and beloved actors in Hollywood, Shia unfortunately has had many legal issues pop up over the years. He's been arrested on multiple occasions for incidents involving disorderly conduct, harassment, public intoxication, obstruction, and the list goes on. The Shia LaBeouf arrest incident that we're discussing was not only live streamed, it turned out to be one of the more important moments in internet meme history. I'm of course referring to the infamous "He Will Not Divide Us" protest. On January 20th of 2017, after Donald Trump had been elected president, Shia LaBeouf created a live performance art piece, which involved him and others setting up a 24-hour live stream outside of the Museum of Moving Images in Queens, New York City. "He Will Not Divide Us" was all about protesting the election of Donald Trump, with Shia LaBeouf's goal essentially to have this live stream going on and people protesting his election for the entirety of the man's 4-year term. On the first day of "He Will Not Divide Us", hundreds of people showed up on stream. Sexlord. Inte lika arg som när du gjorde ditt nick. Almost all of which were protesting Trump. Some attendees even having a degree of fame to them, like Jaden Smith. And the day-to-day activities of "He Will Not Divide Us" pretty much included a bunch of anti-Trumpers chanting together, "He will not divide us.
He will not divide us. He will not divide us for hours and hours over and over again, you know. He will not divide us. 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 Det här är ingen skitdålig kampanj, ska vi säga. Jag tycker den är rätt bra. He will not divide us. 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 It quickly went viral online. The He Will Not Divide Us story began to spread like wildfire. One tweet covering the event garnered over 120,000 likes and 61,000 retweets within 72 hours. Shia LaBeouf started an anti-Trump live stream that will run for 4 years. Hashtag He Will Not Divide Us. Soon, YouTubers would begin uploading highlight footage from the He Will Not Divide Us stream, bringing even more eyes to the project. But not all who discovered He Will Not Divide Us were fans. Eventually, the event would be met with detractors, infiltrated by pro-Trump trolls and 4chan memers holding signs on stream featuring Pepe the Frog as well as graffitiing Kek on the museum wall. Both of which being symbols that have been, by the mainstream media, associated with the alt-right over the years. And Shia would begin to get frustrated with these trolls, and his anger would show on camera. Shia's rage would begin to boil over on January 22nd when a troll ran in front of the livestream camera to loudly send praise to Kek. Shia gets in the young man's face and screams, "He will not divide us," while wiggling his head around looking like a complete maniac. Det här är lite vad jag tänker på när folk pratar om, när opolitiska YouTubers pratar om politik. De är alltid så här, ja, det är lika dåligt, lika illa, han beter sig illa. Shia LaBeouf trodde på någonting, okej? Och han visade att han gjorde det. Och helt plötsligt är det illa. Shia LaBeouf. The young troll refused to back down, and this clip became one of the more absurd occurrences captured on the live stream. And more Shia public freakout style incidents would pop up as a result of this stream. Nu ska vi komma ihåg att vi har en skådespelare som fortfarande får jobb. Som har begått faktiska brott, okej? Kina Lövby, för käften Lisa, jag älskar dig, men typ för käften. Ezra Miller. Okej, så vi har en skådespelare som heter Ezra Miller som har begått brott, bland annat kidnappning. Han får fortfarande jobb i Hollywood. Han åker inte dit för någonting överhuvudtaget. Han har inte blivit åklagad för någonting som han har gjort överhuvudtaget de senaste månaderna. Han försvann med en tonårstjej. Han har hotat folk med pistol. Han har gjort allt det här. Han blir inte lika smutskastad på nätet som Shia LaBeouf blir för att han står och skriker "He will not divide us" framför en jävla webbkamera på internet. The incident shows a man holding a cell phone inviting Shia over to take a picture with him. And as Shia poses for the camera, this individual yells out "Hitler did nothing wrong," which naturally caused Shia to push the man away, disgusted by his presence and words. Slå honom i ansiktet. Hey, what's up? Bang bang. Hitler did nothing wrong. Hey! Why do you attack me?
And as people saw that they were able to provoke Shia, Han är för snabb för att bli häktad av polis. Alltså min shit when, ja precis. Men det är liksom så här, han har inte ens gjort något fel. Han har bara gjort någon lite weird aktion. Så i värsta fall så är det lite cringe. Typ kanske, möjligtvis. Jag vet inte ens om det är det. Det är en aktion, okej? Okay? Det är en aktion han valde att göra. Jag tycker inte det är weird. Gällande blir så fuck that dude. De ska se om kolla här, jag är väldigt anti-prison, men om någon ska sitta i fängelse så är det fan Ezra Miller. Fuck off. in this way, it only made things worse, with more trolls coming and trying to stir shit up, leading to the incident that ultimately results in Shia LaBeouf getting arrested. On the evening of January 25th, just after midnight, while a large group was seen crowded around the live stream, Shia allegedly pushed a 25-year-old man off camera, allegedly grabbing him by a scarf and scratching him in the process. Good. Although Shia was just out of view of the live stream when this happened, the accosted man was recorded claiming that Shia had hit him. It will not divide us. Ja, han är nazi. Du ser på frisyren. It will not divide us. It will not divide us. Around 20 minutes later, police officers approached the group that was around the live stream. And it's at this point that Shia himself was handcuffed as a result of the scarf incident. He was cuffed and taken into custody. As a result of this, he will not... Den nya nazifrisyren, där rakar sig själv på sidan och lite hår på huvudet. Gör inte den frisyren, snälla. Divide a scuffle, Shia was charged with misdemeanor assault. He was released hours later and would promptly go right back to the He Will Not Divide Us live stream. Unfortunately, this would be the last time Shia was arrested as a result of his project. As a result of the trolling and bizarre clips publicized about this event, He Will Not Divide Us turned out to be quite the failure, with it being overrun by rabble-rousers within a matter of weeks. He Will Not Divide Us was eventually moved to another secret location, which was promptly uncovered by 4chan and trolled again. The project would continuously move around until becoming mostly irrelevant in 2018. And that's pretty much the legacy of Shia LaBeouf getting arrested at He Will Not Divide Us. Our next story involves a beloved old-school Call of Duty YouTuber getting busted for pot while live streaming. This is the White Boy 7th Street story. White Boy 7th Street, real name Alexander, was born July 16, 1990. A Milwaukee, Wisconsin native, White Boy got his nickname after a large family had moved down the block from his house on 7th Street. He would become close friends with this group, and due to him being the only Caucasian out of the bunch, his friends started calling him White Boy. Combine that with 7th Street and you get White Boy 7th Street. White Boy started getting into Call of Duty shortly after the death of his father in senior year of high school. White Boy's father's passing left him depressed, and the way that he dealt with this depression was by spending hours upon hours a day playing Call of Duty. After graduating high school, White Boy got even more bad news after learning that his mother had been diagnosed with breast cancer. The man would take care of her full time while also maintaining his YouTube channel. And over time, White Boy would foster a die-hard YouTube community. Sadly, White Boy wouldn't get to enjoy much of his early YouTube growth, as around the time of his channel becoming popular, his mother passed away from cancer. Unfortunate time to stop. Vad är det med amerikaner gör så här? Vad är det här mellanrummet? Varför har du lister på saker som här? Om de inte ska upp mot taket.
Det här är jättekonstigt uppsatt. Förlåt. Storyn är mycket mer allvarlig nu. Ja, men det är det jag menar. Du har ju listor för att de ska ligga mot taket. I Sverige har vi ofta skugglister som ligger kanske någon millimeter ifrån. Jag menar, varför har du listor på grejer som du inte har upp mot taket? Varför? Varför har du inga listor i taket? Varför gör du så här? Det här ser fett weird ut. Förlåt. Jag menar, om du har så här, då sätter du väl någon form av skugglist i taket, eller? Förvisso inte. Kastar du sten i glaset? Nej. Nej, men... Jag har inte lister i taket, men jag... Jo då, i köket har jag skugglister. Jag tycker det är bara weird med lister som inte nuddar någonting. Vi svenskar gillar bygga... Det är jävla bullshit. Jesus Christ. Hade vi svenskar gillat att bygga eget så hade inte jag haft så mycket asbestsanering att göra. Jag bara säger det. Wouldn't get to enjoy much of his early YouTube growth, as around the time of his Lister channel did becoming 9/11. popular, his mother passed away from cancer. Now parentless, it said White Boy coped with this family tragedy in various ways, often smoking weed and gaming excessively to keep the loss off of his mind. But things weren't all bad. Thanks to the success of White Boy's Modern Warfare 2 videos, he would rocket from 1,800 subscribers to close to 3,700. His popularity eventually landing him a contract with Machinima, essentially turning YouTube into a money-making opportunity for him now. It was at this point that Alex decided to commit to YouTube full-time, and the rest is history. White Boy 7th Street now... Lisa Nordman tvingar mig. Du är så underbart dryg, Lisa Nordman, bara så jag vet det. Gary, if for some reason your cover is blown and the terrorists take you prisoner, well, you'll probably want to take your own life. Here, you'd better have this. All right, team, that's it. We've got a job to do. Let's go police the world! America, America, fuck yeah! Come out again to save the motherfucking day, yeah, America, fuck yeah! Freedom is the only way, yeah. Terrorists, your game is through, 'cause now you have to answer to America, fuck yeah! So lick my butt and suck on my balls, America, fuck yeah! Det finns en längre video på den. Vänta. Vi måste hitta hela videon. Vilken är hela videon? Det är så mycket som är betald content just nu. Så det är så svårt att hitta den riktiga videon. Det är väl den här, eller? Jo, men jag tror det är den här. America, America.
America! Fuck yeah! So lick my butt and suck on my balls, America! Fuck yeah! What you gonna do when we come for you now? It's the dream that we all share. It's the hope for tomorrow. Fuck yeah! McDonald's! Fuck yeah! Walmart! Fuck yeah! The Gap! Fuck yeah! Baseball! Fuck yeah! NFL! Fuck yeah! Rock and roll! Fuck yeah! The internet! Fuck yeah! Slavery! Fuck yeah! Whoa! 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 Starbucks! Fuck yeah! Disney World! Fuck yeah! Porno! Fuck yeah! Valium! Fuck yeah! Reebok! Fuck yeah! Fake tits! Fuck yeah! Sushi! Fuck yeah! Taco Bell! Fuck yeah! Rodeo! Fuck yeah! Bed Bath and Beyond! Liberty! Fuck yeah! White Slips! Fuck yeah! The Alamo! Fuck yeah! Band-Aids! Fuck yeah! Las Vegas! Fuck yeah! Christmas! Fuck yeah! Immigrants! Fuck yeah! Popeye! Fuck yeah! Democrats! Fuck yeah! Republicans! Sportsmanship! Books! Fuck yeah! Buxa. Vet inte. Has over 2 million subscribers and is considered by many a Call of Duty commentary legend. But there has been trouble in paradise, which leads us to the time that White Boy 7th Street got swatted and arrested. At some point, Alex's home address got leaked onto the internet and he found himself getting harassed. Okej, nu visa så här. Visa så här, jag hade sett den här delen. Förtjänade att han blev svarad? Nej. Borde han ha varit ifrågasatt av polisen tidigare? Jag håller den frågan öppen tills vi vet svaret. Quite frequently, with pizzas being delivered to his house and Craigslist ads being published asking people to meet at his address. The first time I got swatted, my address was leaked, and they posted on Craigslist that there's a TV I don't want, come pick it up, first come, first serve. And they also sent a bunch of pizzas to my house. Det här var lite... Big enough on YouTube. By the way, det här var lite... När jag fick mina Turtles-böcker så tänkte jag, vem i helvete har skickat mig 6,6 kilo av någonting? Okej? Så att även om jag inte är stor, jag är liten liksom. Både fysiskt och på YouTube och Twitch. Men då tänkte jag så här, vem har skickat mig 6,6 kilo av någon jävla skit? Och jag tänkte att om jag går och hämtar ut det, snuten kommer slå ner mig direkt på plats. Alltså, för det kommer vara något fucked up. Det var inte det var Turtles. Men nu vet man blir lite så här. It's only a matter of time before someone, really has it out for you and wants to fuck with you personally. And sadly, there was somebody out there like that. They called in a SWAT to his house. White Boy has been swatted 3 times, and it's the 3rd time that we're most interested in covering. On August 17th of 2014, an anonymous virtual miscreant called the authorities and made claims that Alex was in a precarious situation and had killed his girlfriend, and stated that he planned to shoot any officers that arrived. As a result of this, local police stormed his house while the man was live streaming playing DayZ. Hold on, guys. Give me a second here. Give me a second, det kommer inte räcka. Give me one moment, guys. Gå och svara på dörren. Jag hade bara sagt till er att fuck off, jag måste svara dörren.
Now, what's messed up about this is while police are in here performing this bogus SWAT, they end up taking a look around and actually find some weed in his house, with the cops allegedly discovering close to 30 grams of pot, which was grounds for Alex to be arrested along with his girlfriend who was living with him. The couple faced felony charges of possession Jesus of marijuana with Christ. intent to distribute. The day after being arrested, Alex and his girlfriend were bailed out. Fortunately, prosecutors would take a hard look at this case and decided to drop the charges. Thank apparently God. fearing they would have difficulty, sort of legally justifying the search for weed in the middle of a fraudulent SWAT. In the meantime, the video footage of Alex being swatted went viral on social media and even made the front page of Reddit, the clip becoming one of the most infamous swatting videos in internet history. 3 years after the SWAT in 2017, Alex would release a video giving details about his swatting experience, claiming that he couldn't really say much about it before, as his lawyers advised him to stay quiet about everything. It's been 3.5 years since I was swatted, and I haven't really said anything on the matter because my lawyer advised against that for the first 3 years. So we're in the clear in terms of time frame, and it's just not a fun memory. It's not something I like thinking about. I still remember the bald police officer with the assault rifle kneeling by my bush, shotguns pointed at my face, dogs barking, pistols drawn. One thing I want to make very clear, it is not a prank. I hate when swatting and prank is in the same sentence. It's attempted murder. In this video, Alex claims that his swatter was from Ireland, and unfortunately, they couldn't really do anything to penalize the guy. One of my swatters was a kid in Ireland. It's hard to expedite. I don't know. I don't know what happened with that guy, that loser. One of them did get arrested, but it was a few months, served time. He was a rich white kid or something, and he eventually, got off with a slap on the wrist, basically. While this swatting experience was certainly traumatic, I'm pleased to say that White Boy 7th Street continues to make videos to this day and appears to be doing well. Our next story involves one of Ice Poseidon's many proteges, Chicken Andy, a man who was arrested after playing racist TTS messages in public. Chicken Andy rose to relevance in the IRL streaming genre after he purchased Ice Poseidon's pet chicken and was given the nickname Chicken Andy. Yes, that's the story of how this guy got his online fame. And for those of you that don't know, in Ice Poseidon's community, these little sort of orbiter underling streamers that get their fame from him are referred to as Andy. There was Mexican Andy, Asian Andy, Arab Andy, Burger Andy, etc. Much like Ice Poseidon, Chicken Andy was a troublemaking IRL streamer, but the guy really turned things up to the next level. Chicken is known for live streaming riots that took place in LA after the death of George Floyd, and is also known for his RV trips alongside IRL streamer Only Use Me Blade and others. The man was no stranger to finding himself in confrontational situations with strangers, putting himself in danger in the process. Which of course brings us to the scenario involving racist text-to-speech messages contributing to Chicken getting in trouble with law enforcement. During the summer of 2021, Chicken Andy began streaming with his then-girlfriend Scuffed Alice, the two making content together throughout the summer and early fall. It all begins on September 11th of 2021 when Andy was streaming outside of Atlanta, Georgia. Han är typ 3 år gammal, eller han ser ut att vara typ 3 år gammal, jag vet inte. Jag vet inte. Så här liten. Så här liten. Så liten. In College Park. In preparation for a music festival that him and his girlfriend were about to attend, his girlfriend would visit a nail salon in this area as Andy waited outside and got food. And some time passes and eventually Andy decides that he wants to go in the nail salon and check on his girlfriend, but when he tries to open the door, he finds that it's locked. Huh. That's weird. They're like... Kanske finns en anledning till det. Undrar vad det är. Closed up their fucking shop. Ingen aning, Maggie Baby. What? Really? Oh shit. People are fucking calling them so fucking much. He then gives his girlfriend a call, who gives him an update on the situation. What the fuck?
What the fuck happened? Hello? Where are you? I'm inside. Dude, they locked their fucking doors. They don't want me there? Just stay out there. Okay, tell them I'm so sorry. Oh god. Nej, kolla, tänk dig att du är en så fruktansvärt dålig person och har så fruktansvärt rykte att när din flickvän går in och får sina naglar gjorda så låser de dörren. Tänk dig att du kan vara en sån ett sånt konsekvent jävla rövhål att det här sker. So at this point, Chicken Andy decides that he's just gonna wait outside for his girlfriend and try to find somewhere to eat. And like the moment he sits down and starts eating, things just start getting uncomfortable. A guy in the parking lot comes up to him and asks if he could borrow his phone, and Chicken Andy sort of like rudely replies no. And when the guy says it's a life or death thing, he says, "I'd prefer death." You got a phone on you? What's up? You got a phone on you? A what? Phone. Yeah, but it's like locked and stuff. No, I was trying to use it because it was life. I learned my lesson last time. I got robbed last time letting someone use my phone. I can't let anyone use my phone. It pisses me off. Yeah, but it was life or death. It was life or death? Yeah. I'll take death. Yeah. And what you'll find is that Andy wasn't Oh a my big God. hit with the locals, as while he's sitting in this parking lot eating, his chat is playing off loud racist text-to-speech messages that are being heard by people in the public around him. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Donate that stuff. So what y'all streaming some racist shit in my shit? No. And eventually this leads to a somewhat violent confrontation. Get that fucking shit out. Andy tried to explain to these passerbys that he didn't have control over what the chat was saying, but they weren't having any of it. Han har kontroll. Det där är bullshit. Han har kontroll över det. Han kan stänga av den där funktionen. Det finns en anledning till att jag i den här chatten, i den här streamen som jag har, inte låter er göra vad ni vill, okej? Jag skulle älska att ni fick göra vad ni vill. Men jag vet också att jag redan idag fått in folk som har sagt en hel del fucked up grejer som jag vet skulle använda det till, du vet, vad som helst. Så jag tillåter inte det. Jag har mina donationer läses inte upp. Ingenting gör det. Jag har bara full kontroll på vad jag gör. Det är bullshit att han inte kan kontrollera vad de gör. Okej? Bullshit. Puss på dig, Lisa. As the racist text-to-speech messages continued to play, some of these people would start calling police, and eventually Andy's stream just shut off. Shortly after, Chicken Andy appears again on camera, this time being recorded by his girlfriend as officers are arresting him for loitering. Curiously, Andy appeared to have a bruise around his eye in this recording, indicating that some sort of scuffle might have occurred when the cameras were turned off. Andy was arrested and taken into custody. Det här är helt korrekt. Alltså kan jag säga, jag är A-cab mot fängelser, allting så här. Men du kan inte sitta publikt, låta din chatt skriva vad som helst och tro att du bara kan komma undan med det, okej? Jag har ansvar för min chatt, okej? Jag har ansvar för vad ni skriver. Se till att moderera där ni skriver. Och jag gör det. Och jag modererar även andras chatter, okej? För jag menar, i slutändan så är det jag som är content creator som har något form av ansvar för vad som dyker upp i mina videos, okej? Jag har också ansvar för vad som syns i mina discords. Eller typ vad som syns i de discords som jag är admin för, okej? Så i slutändan, även om jag inte skulle kunna hantera det rakt på sekunden just nu, så har jag ändå ansvar för någonting utav det.
ett ansvar jag har för det är att jag inte bara spelar ut det rakt ut i ingenting som en ljudfil, okej? Så när folk säger så här, den här streamern har inget ansvar för det som sägs. Bullshit, säger jag. Den personen kan kontrollera det här. Den personen ska kontrollera det här. Och gör man inte det så är man complicit. Förlåt. Det är bara liksom sådär. Det är därför vi har sådana regler vi har här. Det är därför vi har sådana regler vi har i simpörnan. Liksom, det är för att man kan inte låta sådana här saker bara ske, okej? Det är liksom... De kommer ske oavsett. För du kan inte kontrollera saker per sekund. Du vet. Du kan inte... Det är en omöjlig form av moderering. Men du måste kunna hantera det åtminstone efteråt. Kanske också skicka meddelanden till folk som blir utsatta för saker, vilket jag ofta gör. Det är liksom så här. Du kan inte bara sitta och hävda att du inte har något ansvar för vad som sker på din stream som du sitter och livestreamar. Det här är så jävla dumt. Några har nog dykt upp idag. Tror jag, Lisa. Några stycken. Som jag har bannat dem, men så du kanske inte ser dem. Om du missar någon sekund av streamen så har du nog missat dem. Men det är liksom så här, man kan inte... Jag jobbar inte så, okej? Jag jobbar så aktivt jag kan hela tiden med den här typen av moderering. Ja, precis, Kjell. Precis, det är exakt samma sak. Jag jobbar aktivt med den här typen av moderering. Och ni som sitter i simpörnan, ni vet det här också. Jag är inte jobbig som admin eller mod. Jag har väldigt få regler. Jag släpar ner på det jag behöver. Jag tar tag i det som måste tas tag i. Men i den här chatten, okej, då är jag... Även i den här chatten säger jag Lord. Du kommer inte undan med ett skit här inne, okej? Och varför har jag det så? Jo, för att den här chatten, till skillnad från simpörnan, är en chatt som ska vara öppen för alla och för alla, där alla kan sitta och trivas. Den här chatten har inga sådana krav, okej? Här inne är det jag trivs med, det jag tycker och det jag säger som gäller. Så liksom fuck you om du har några problem med det. Jag menar, det bara är så. Och jag skulle... Och jag vet... Kolla här. Jag vet att folk tycker det är tråkigt att jag inte har... Du vet att man kan aktivera olika röstmeddelanden eller har att man kan aktivera olika grejer sådär. Jag vet att det är tråkigt, men folk bara missbrukar det, okej? Folk raidar den och sen missbrukar det till skit. Det riskerar min kanal till att börja med. Men också så här, det ska inte vara här, okej? Jag vill inte att det spelas upp skit på min kanal. Just nu kör jag Head and Shoulders, tror jag. Men det brukar variera. Vadå då? Ser mitt hår dåligt ut eller någonting? Time later, Chicken Andy would show up on camera again. This time in a jail cell. And the bruise around his eye looked significant. Han fick spösnut. Jesus Christ. För fan. Inte ens vita, rika, unga kan snuten ta hand om, alltså. Worse. I just got off the phone with JJ. JJ is gonna come here and he's gonna put up the money for us. If we don't have the money, we have to wait here till court. We have to wait till court, which is Monday. Vänta, varför har de telefonen i cellen?
Jag kan säga så här, en kille som är vit, rik och känd på typ TikTok eller andra sociala medier som får spösnuten har gjort något, okej? Det finns ingenting där som får mig att tveka på att de spör honom av en anledning. Jag är emot all form av snutvåld alltså, men någonting måste ha hänt. Någonting måste ha hänt där. Guy took some licks. While in the jail cell, he updates his audience about what had happened. Jag är and med how i he was Socialist going to get out. Winehag, men du vet vad jag menar. I'm arrested for loitering when I didn't loiter because I had business there. So I'm gonna fucking press charges, and I'm pressing fucking charges. On September 13th, just 2 days later, Chicken Andy was released from jail and explained the situation further to his stream, claiming that he had a court date to go to and that he did indeed get jumped by people in the parking lot, and that's how he got that bruise on his eye. I'm free to go. No shade to anyone else, all the store owners. Alltså jag tror, eftersom man inte adresserar det ganska uppenbara skadan han har, så tror jag att han gjorde motstånd, åkte ner i marken och fick en smäll. Och sen så säger han ingenting om det för att han är inte arresterad för resisting arrest. Okej? Så jag tror att han på sin advokat liksom advokaten har sagt åt honom att inte kommentera det. För han har förmodligen gjort någonting som skulle få honom att sitta i fängelse mycket längre. Egentligen. Nu finns inte det på film. Men ja. Tjena Emphatic. Alltid kul när du kommer förbi. Och det är inte att ursäkta snutvåld. Han kanske inte ens förtjänar att åka i marken. Jag bara säger att han kommenterar inte det där av en anledning. Nothing towards them. They're all cool. Even though I got jumped, I didn't see who jumped me, so that shit's irrelevant to me. In the end, this situation resulted in Andy having to pay a $200 fine, and that was about it. And as far as the individuals that allegedly assaulted Andy, I don't think anything legally ever became of that. Whatever the case, this incident was nothing more than a bump in the road. De kan inte bli legalt hanterade. Han satt med en öppet rasistisk stream i ett område där folk är svarta liksom. Jag vet inte, vad ska de säga? Ska de inte bli provocerade av det? Eller? Det är liksom provokationen är ju ihållande. Det är ju klart de inte kan göra någonting åt det. For Chicken Andy, and he continues to stream to this day. Our next story is that of Trick2G, a League of Legends streamer who was apparently swatted during his 800,000 follower celebration stream. Trick2G, aka Timothy Foley, was born March 13th, 1984 in Navarre, Florida. The man is a League of Legends streamer on Twitch, known for his comical theatrics and unpredictable persona. Unpredictable persona, okej. Varje gamer. Exakt alla gamers. Fuck off. Trick2G had mastery over his community and frequently interacted directly with fans while on livestream. At the time, Trick was popular for his Sub Wars series, where he pitted his lowest ranked subscribers against each other within the League of Legends game, with Trick broadcasting their matches in front of hundreds of people, commentating and helping these players get better at the Lisa Norman, jag tycker så här. Det roligaste med Pontus stream, det är att han vet att jag streamar samtidigt och han hatar mig. Har tagit ett Riot-konto.
Du får gå till psykologen. Det var så här. Men jag har ett aktivt Riot-konto. Det enda kolla här. Det han gör fel att spela Victoria 3 och inte spela Civilization 5. Det är där det skapar ett så storsvenskt imperium, okej? Men det kan inte han veta. För han kan inte vinna Civ 5 för han vill inte bygga pyramiderna i Stockholm, okej? Det vore förnedrande. Jag feedade Mille. Nej Lisa! Nej! Vänta. Helt underbart att det finns YouTubers som rapporterar senaste internetvärldsskvallret med 2 lavalampor och så. Jag tycker att det är fint. Socialist Wineline inte vet att det här händer. Däremot så tog jag chansen att hämta en burk med Chang. Den öl jag tycker om. Vilket är tyvärr väldigt... Jag antar att Sverige så dricker den här ölen väldigt mycket nere i Thailand. Och jag vill bara säga att jag är inte en av dem. Men jag tycker att ölen är väldigt god. Det är en fin bra lager. Civ 5 är det bästa. Jag gillar inte Civ 6 riktigt. Så att... Elefanter håller för mig så käften med det. Kom hit en färdig. Just det, har ni sett? Jag har uppdaterat lite i chipskålen. Har jag gjort? Ses på färjan till Helsingborg. Jag har uppdaterat lite med chipskålen. Kolla. Ska vi se om jag kan visa er. Det kan jag göra så här, va? Så jag har... Nu hamnar kameran lite i fel vinkel. Vänta, jag ska se om jag kan flytta blue lite. Så jag har knivar, blue och en Tyrannosaurus fossil som hänger på SD-chipskålen. Sådär så. Plus, jag har myra här. Den har jag ju. Jag har inte valt en plats för henne än. Nej, det gör jag inte. Faktiskt. Jag vet inte vem det är. Borde jag veta vem det är? Jag har kidnappat Myra. Hon är här. Jag har Myra här. Ser du? Myra. Ja. Jag har henne här. De gör svärd. Coolt. Tror du man kan skicka svärd till dem för slipning eller? För jag skulle behöva ha den här slipad. Den är lite slö.
Jag kommer inte släppa Myra fri. I don't negotiate with terrorists. Den är inte rostig. Den är det är bara det är bara att det är teaterblod på den. Så den är inte rostig. Ja, hej Darden. Hej Nille Punch. Varför ska du skicka Otto som en white knight? Jag tänker hålla Myra fången så länge jag behöver, okej? Kepsis. Istället för sepsis. Vill du prata med mig nu? Hej, jag vill du. Den här jag fick den här för 2 lördagar sedan. Tillsammans med 4 serieböcker av Turtles. Är det du som har gjort den? Jag vet inte vem som har 3D-printat Myra. Jag har ingen aning. Jag kan måla den, men jag har inte kommit dit än. Ja, jag vet att det är Jojes modell, men jag vet inte vem som har 3D-printat den. Jag tror den är i resin. Det ser ut som resin. Gör det. Det är du som har gjort den här. Wow, häftigt. Jo, men det ser ut som resin. Den har den här prickarna resin brukar ha. Fan vad ballt. Och jag tänker inte tacka akademin. Fuck den jävla skiten. Är det nu jag ska säga att det finns lite skägg kvar här att slipa bort, eller? Bara för att vara ett litet svin. Men du vet vad skägg är. Jag tänker inte visa upp det. Det finns lite i Myras hår här, som är så här rester. Fan vad kul att det är du som har gjort det. Jag fick den i alla fall. Med 4 fulla volymer hardback av Teenage Mutant Ninja Turtles. Så och det är Jojos modell. Ja, men hon får vara fången här nu. Hon sitter här bakom Lucy. Eller bredvid Lucy. Så. Det är hennes öde nu.
same time. But it wasn't him commentating these low-rank league matches that got him in this video. Trick is in here because of a viral clip that was circulating around the internet in 2015. In August of 2015, Trick 2G was live on Twitch celebrating his channel reaching 800,000 followers. He was hosting a 24-hour celebration. Vänta, jag ska inte säga det bara. Ja, det är Brody. Det är Brody. Ni alla känner honom. Nej, men det var en väldigt fin present. Kul att det är du som har förmodligen har 3D-printat den och att jag har fått en av de kopiorna. Det är väldigt roligt. Så mycket för den toleranta vänstern. Din mamma kan vara min toleranta vänster. Jag vill alltid skratta. Din skola går åt helvete. Ah, shit. Det gjorde mitt gymnasium också. Det finns inte kvar. Nu ska vi se. Jag fyller på öl. Ni får ursäkta. Jag är ledig. Jag gör vad jag vill. Det här är Chang. Klassisk så här thailändsk öl. Jag tänker att det är det som är på tapp när Sverige så är där nere, men den är ganska god. Jag gillar den. Jag gillar den typen av vad säger man, förfriskande lager. Den är inte så stark eller någonting i smak direkt, men den är jävligt törstsläckande. Jag blir inte farlig på en mellanöl, nu får du fan ge det. Nu får ni ta det lugnt. Mellanöl för tardel och en stor stark för en annan. Ja, okej. Jag drack en öl i Puerto Rico när vi var på Kanarieöarna. Den finns inte på mitt systembolag, så men den här smakar ungefär likadant. Det är rätt gott. Alltså ni är så orättvisa mot mig. With thousands in the audience. But in the last hours of this stream, viewers witnessed what was at the time a terrifying turn of events. Trick 2G appeared to have been swatted at the end of his live stream. Just go stick. Appears to have been swatted. Måste ha druckit 3 steg. Det är fair. Yo, what the fuck? Var denna swottingen fake? Är inte det i sig ett ganska sjukt lagbrott? The SWAT resulting in Trick being dragged away from his desk by 2 heavily armed police officers as he resisted their aggressive detainment. Trick's stream was left running momentarily as he was taken away. The cops then killed the live stream feed. Fans who were viewing this panicked and feared for the worst.
The swatting clip was quickly circulated around the internet Jag as antar folks att han tar upp clamored det. for some sort of update. And they would get an update sometime later from Trick2G's manager. Apparently, this whole swatting thing was fake. It was a big hoax. It was staged, and the police featured in the video were actors. Trick perpetrated this as a way to end his big 24-hour, 800K follower celebration stream with a bang. After this was announced, fans were relieved that Trick was okay, and a lot of Nej. Fuck off. Den här killen kan fuck off. Och typ ramla ner i en eld. people actually found it to be quite funny. However, Twitch didn't see things this way. After discovering that the SWAT was a hoax, Twitch outright banned Trick2G's channel indefinitely, Bra. just days after reaching his 800K milestone. Trick2G's manager put out a response to the ban. Trick is an entertainer, and that is just how it is. He streams 12 to 14 hours a day and brings constant laughter throughout each and every stream. Now, I know some of you are saying it's not funny to make a joke about being swatted. There is always someone that thinks their only sense of humor is what matters, and if they don't think it's funny, then it couldn't possibly be. Folk har blivit skjutna i swattings, ska jag säga. If you saw the stream, there were theatrics the whole time. We had sailor girls, pirate girls, singing bears, singing pigs, prize wheels. His stream was from 3 p.m. Friday to 3 p.m. Saturday. I can't imagine a SWAT team waiting for someone to finish a stream, not to mention the actors were the same people on stream from the day before setting up. I don't know what to tell you other than if it offends one person, it must be wrong. We have lost the Okej. Typ 2018, 2017 kanske. När jag streamade skräckspel mest. Då streamade ingen form av det här typen av kommentarsgrejen. Och på engelska. Då gjorde jag en stream på Halloween. I drag. Jag gjorde mig själv till en goth-tjej. Det var absolut populärt. Mest för att folk tyckte att det var snygg. Men jag gjorde den. Det var en kul grej. Och så döpte jag mig efter en boss i spelet jag spelade. Jag spelade Silent Hill Homecoming, tror jag. Så jag döpte mig själv till Scarlet, vilket är en boss i det spelet. Och jag gjorde det i drag. En hel helg. Full drag, alltså. Inte bara lite typ läppstift och så. Full drag. Så det var liksom lösögonfransar, fejkade tuttar, allt liksom. Och det här finns inte kvar på bild, så ni kan tyvärr inte se det. Men det var kul, okej? Det var ett bra skämt. Okej? Vad som inte är ett bra skämt är skämt om swatting. Du vet att folk har blivit skjutna i sådana här. Av poliser som de trodde var på deras sida, okej? Det är inte kul att skämta om swatting. Nej, jag hade inte det, utan jag byggde upp. Alltså, jag vet inte riktigt vad ni vet om mig idag, men jag är rätt involverad i skräck och sådär, så det jag gjorde var att jag kan sminka. Det är bara punkt. Framförallt när det gäller goth eller typ sminka sår och såna grejer. Det är jag rätt bra på. Men det jag gjorde var att jag buffade upp på ett sätt som gjorde att det inte syntes att det var fake. Vilket är lite halvsvårt, men det gick. Och det var rätt kul. Lite weird hur många som tycker att jag är snyggare. Men ja, precis. Jag fick liksom, eftersom jag hade linne på mig så valde jag särskilt linne
där du har precis ovanför bröstmusklerna så att man kan tyna ut dem eller skugga ut dem eller vad man säger. Så att det som är innanför inte behöver riktigt synas överhuvudtaget. Så det blev liksom en väldigt så här snygg... det blev så snyggt att en av mina dåvarande kvinnliga tittare blev lite svartsjuk på hur bra jag var på det. Ja, socialist one egg. Det är lugnt. Men jag körde hela grejen liksom. Så det var ett bra skämt, okej? Okay? Att draga sig själv för Halloween. Och göra sig till en annan karaktär. Som heter Scarlett. Som spelade Silent Hill. Det var kul. Det är ett skämt. Det är ett oerhört bra skämt. Som jag absolut borde göra igen. Men det här är inte ett skämt, okej? Okay? The right to comedy. And many online at the time echoed the sentiment expressed by Trick's manager. Who am I gonna watch on Twitch now? It was a silly prank. It wasn't even that serious though. #free Trick. What's the story? What did he get banned? I call BS. No matter what, you tell me. #free Trick. Twitch needs to free #free Trick. But Trick wasn't impervious to criticism. Some had more negative views on what he did. Whoever that person is stupid as fuck. How is it being oversensitive when it's a traumatizing experience for real swats? While some felt Trick's shenanigans to be in bad taste, it was clear the man didn't intend any disrespect with his actions. And it seemed as if he was just trying to make light of the dark topic that swatting was at the time. Most Twitch viewers wanted Trick to be unbanned. Trick2G was rumored to have been banned for 4 months, but that turned out not to be the case. As thanks to the outcry from fans, Trick2G was unbanned just a day later. I reckon this was back when Twitch actually listened to its community. Well, you made it to the end. Vad fan heter de? Anledningen till att jag använder Penguins eller Charlie är för att han tar upp lite saker. Det var för jag tänkte att jag skulle få reda på vad en annan YouTuber hette. Vad fan heter de? Girl liksom. Har hon kvar sin apology-video eller? För hon är sjuk i huvudet. Japp. Hon har kvar den videon. Vad bra, vi kan kolla på det här. Någonting jag hatar med true crime är hur jävla okänsligt det är. Du döms 3 år i gulag för att titta på Moist. Ja, okej. Jag köper det. Jag tycker att Moist är skön. Lite dum ibland. Men du vet. Så det här. Och nu får jag ge lite trigger warning. Sätter upp en trigger warning om jag klipper ut det här och lägger upp på YouTube. Det är så här. Det hon har gjort och som är viktigt är hon har tagit ut offentliga dokument. Det är ingenting konstigt. Det gör jag hela tiden när jag får rättsdokument och grejer. Saker jag går igenom. Vi kanske ska ha en stream om ett väldigt rättsfall med gärningsmannens mamma imorgon. Vi kanske ska ha det. Så jag gör det här hela tiden. Du vet, jag begär ut saker.
någonting hon har gjort nu som är fruktansvärt. Det är så här, när jag begär ut rättsdokument, jag visar dem sällan på stream. För att det finns en anledning till det. Därför att jag kan ge er de här dokumenten, du vet, utanför stream och såna grejer. Ni kan mejla mig och DMa mig och få de här skickade till er. Det är för att det finns väldigt ofta så här känsliga grejer i de här dokumenten. Saker man inte ska berätta för allmänheten. Okay. Så den här tjejen har gjort det. Men hon har då också lagt de här dokumenten bakom en paywall, det vill säga Patreon. Men inte bara det. De här dokumenten som hon har lagt ut är osensurerade. Hon har tagit emot dokumenten som bara lagt ut dem. Hon säger att de är bearbetade, där de inte. De innehåller alltså bilder på ett dött barn. Från obduktionen av ett dött barn. Och vi ska lyssna på... Jag tänker att vi lyssnar på hennes ursäkt. True crime har ett problem. Okej? Okay? Ja, hon la ut som Patreon-material, så la hon ut rättsdokument, vilket är fair, tänker jag. Det är väl fine att man gör. Men glömde ta bort obduktionsbilderna på ett mördat barn. Vilket du vet man gör. Eller åtminstone redaktar själv i dokumentet. Man gör inte sånt. Okej? Okay? Det finns ingen ursäkt för det här. Okej? Okay? Det är liksom så här. Jag förstår att man kanske vill prata true crime eller whatever. Det känns som en straight... Eller hur? För det är liksom så här. Vad än din ursäkt är. Om det här fallet inte är ett historiskt fall. Vilket, för jag har sett bilder på mördade barn förr. Okej? Okay? För jag rotar lite i arkiv och såna grejer. Så det är liksom så här. Det är inte helt okänt att det här görs. Men då är det ofta så här. Ingen av personerna som det här rör är vid liv. Okej? Okay? Och jag har fortfarande inte publicerat någonting utav det här till er, eller hur? För man gör inte så, eller hur? Man tänker så här, okej, jag kanske borde censurera det här, jag borde ta bort det här. Det här borde inte vara med. När jag presenterar det här så filtrerar vi bort det här, okej? Ja, precis. En anledning till att jag skulle välja att visa sådana bilder är för att visa avskräckande exempel på hela fucked up shit där. Koreakriget eller Vietnam är ett bra exempel på hur man kan använda det för att visa hur hela fucked up krig är. Men det här är alltså ett brott. Så det här är mord som har skett. Jag är inte helt hundra på vilket mord det är. Inte någonting jag kan direkt. Men så det hon har gjort är att tagit hem rättsdokument. Hon är jätteglad över att ha fått hem alla de här rättsdokumenten. Och sen så har hon gått på Patreon, gjort det till en paywall-grej där hon har lagt upp alla rättsdokumenten med obduktionsbilder, allting. Och det här är hennes ursäkt till att det blev som det blev. Och jag tänker att vi kan gå igenom den lite, för att jag vill prata lite om hur du ska förhålla dig online. Nu kör vi, för det här är mörkt. Hi everyone. If you're listening to this, then you likely know about the last few days. I want to apologize to everyone I've hurt, but especially Cannon's family. I've been doing some major... Ta inte deras namn i munnen. För det första. soul searching and reflecting. Fuck off. There are many trying to define my motivations, and while I'm not looking for forgiveness or trying to make excuses, I do hope... What the fuck? I'm not looking for forgiveness? What? Det är pengar för det här. Men du kollar inte efter forgiveness, okej. Okay. To provide additional context that has not been made clear. I have followed the Letitia Stout case closely,
And it was actually during the trial that I made the official records request. And it was in El Paso County, Colorado. Why? Varför gör det här mer känt? Vilket brott det är? Be bara om ursäkt. I requested all the video, audio, and written records. I made no request for autopsy photos. I wanted all trial records, but my main interests were interviews with Letitia. The autopsy photos just happened to be in the files. Vad tror du? Alltså, förlåt. Vad tror du att all files, including trial files, är? Tror du man inte kollar på obduktionsbilder i rätten, eller? Tror du man inte kollar på sånt? Tror du man skiter i att kolla på sånt, eller? Speciellt i amerikansk rätt, där du har en jävla jury som ska bedöma det här. Är du sjuk, eller? Du har ett problem, gumman. Du har ett problem, sök hjälp. I spent time reviewing what I received so I could provide more info from the trial. I believe many of my images were already shown during the televised trial, and I saw the photos on other public YouTube channels that live streamed the trial and shared the evidence. I didn't think any of the images were new. These photos were already public, although the video I put together with the coroner's voice was my own creation. I chose to put the video on Patreon because of the sensitive nature of the evidence. Putting the evidence behind a paywall meant added security, and I naively thought they wouldn't be made public. Att de är publika i kontext av en rättegång är inte samma som att du ska sprida dem, okej? Så här, de är publika i form av en rättegång för att folket är rent teoretiskt enligt lag de som ska döma, okej? Det är därför de är publika på det sättet. Det betyder inte att du ska ta dem, lägga det bakom Patreon paywall och tjäna pengar på ett dött barn. Jag tror hon inte har laglig rätt att egentligen jag tror att det lagliga problemet här är att de tar betalt för det. Jag tror inte, alltså jag tror hon har rätt att till viss del, för amerikansk rätt har inte förtal så som vi i Sverige har. Men däremot så tror jag att problemet ligger i att hon tar betalt för offentliga dokument. Jag tror att det är det största problemet för henne lagmässigt. Men så kan man ju säga, lagmässigt betyder inte att du är helt jävla empatistörd. The video I created with a voice from the coroner wasn't meant to be shared outside of Patreon, and I chose not to put the photos on YouTube, a public forum, where the views would have allowed me to make more money, and the photos would make more money. What the fuck? Åh nej, är försvaret att du hade kunnat tjäna mer pengar? Nej, du sa inte just det här. Nej, alltså, så här. De här, precis som offentlighetsrätten i Sverige så är de flesta grejer, inkluderar barn, censurerade även i dokument du begär ut. Okej? I USA är jag inte riktigt säker på hur det fungerar. Men jag vet inte riktigt hur du får sprida de här dokumenten heller, okej? Så egentligen är de här den här typen av begäran tillfaller oftast journalister. För att de kanske ska göra en piece på det här arbetet och vill ha informationen. De skulle ju dock aldrig sprida bilderna på obducerade barn. Vilket är en jävligt fucked up grej att göra. Alltså,
Det är liksom inte bara fucked up som i typ, jag vill bara visa. Du kan bara använda rättsläkarens utlåtande här. Du behöver inte visa någonting. Om du nu vill ha fakta, rättsläkaren kommer ge dig den faktan du behöver. Det är så jävla fakta på att inte ta bort det här ur det dokumentet. Och sen sitta och säga att de har arbetat igenom de här hjälpen. Du har inte gjort det skit uppenbarligen. För att då hade inte de här varit med. Så extremt fucked up. Dessutom, nu säger jag så här. För att om jag hade släppt det på YouTube, då hade jag tjänat mer pengar. Photos on YouTube, a public forum, where the views would have allowed me to make more money. And the photos would be seen by more people. What? Because the video... What the fuck? Så fort du la ut de här på Patreon, även bakom paywall, är det överallt. Grattis. Jag kan få tag på de här bilderna, inga problem. Jesus fucking Christ, dude. Video was placed behind a paywall. Rumors about the images not being blurred or being different than what was shown in trial started to surface. No photos shows genitalia. I have made no... Not the point! Not the point, dude! Jesus Christ. Jag tror inte hennes Patreon har blivit borttagen. Det är ingenting jag har sett i alla fall, men den borde bli det. Den visar inga genitalier. Det är viktigt. Jag vet inte. Jag bryr mig inte om barns genitalier. Jag tänker mer att en obduktion är en väldigt intim process av en person som har avlidit. Och framförallt då ett mördat barn. Jag tror att ett könsorgan är det minst upprörande som du ser. Jag saknar ord för den här gränslösheten. Jag postar väldigt mycket skit alltså. Men det är liksom så här, även jag har en gräns. Min mörka humor har en ganska stadig gräns och kvalitet på det jag postar, okej? Men det här är så fucked up. Varför bryr du dig om genitalier? Så här, du sitter och tittar på ett knivmördat barn. Jag skiter väl om någon snoppe snippar. Fucked up jävla människa alltså. No photos shows genitalia. I have made no jokes about the photos. I don't even cuss on my channel. And I would Wow, imponerande att du inte har skämtat honom. never allow derogatory remarks about a victim. Wow. I realized my intentions were not communicated well. My channel style is sort of me hanging out with friends and speaking off the cuff, and I did not articulate my reasons or think my decision through. At this time, my Patreon website has been shut down. It has been shut down, emphatic. It has been shut down, Houston. It has been shut down. We're not going to space today. Kolla så här. Det här, allt den här videon visar, förutom att ursäkten är fruktansvärd. Hon fattar inte vad hon har gjort. Hon fattar inte vad som är problemet med vad hon gjort. Det hon gör nu, det är att läsa ett statement
som hon bör göra. My channel is me sipping and covering around with friends. Jag är ganska fucked up att säga när ni pratar om mord, okej? Det är det här som är problemet med true crime. Det finns bra true crime. Det här är inte det, okej? Det här är fucked up. I am not sharing any of the photos or video anywhere, although you can see the photos published on other popular channels. Nothing you see is from me, nor will ever be. Nej, det är från den amerikanska staten, tack. Bra. To those who have supported me and followed my channel, and to the true crime community, I'm sorry I let you down. I cannot imagine the pain Gannon's family has gone through. My anger over what happened to Gannon is the reason I started following the case. I'm not this evil, heartless person like many are saying, but I'm also... Jag kommer intala med dig om det. Doing a lot of self-reflecting, and I'm looking into sensitivity training. I did not want to add to the family's loss with anything I said or shared about this case. And it will be a long time before I ever trust myself or my decisions again. To Gannon's family, I have no words that can make this better. Sök no one should have to ever go through what you guys have been through. I am so very sorry for any pain that I have caused you. Vi jävla bullshit. Va? Hon är sjuk. Kolla. Jag håller med dig ungefär. Exakt. Om du postar online, förhåll dig till den gyllene regeln så som Jesus hade i den taggen. Hade du velat bli postad bakom en paywall när din kropp då uppköttad på ett kallt metallbord efter att du blivit utsatt för ett grovt våldsbrott? Inte, nej, då borde du inte posta det. Exakt. Sorry, du får inte ha just details från Cancel Me. Hon är sjuk i huvudet. Det är liksom inte... Det här är inte normalt. Någonstans. Alltså, hon är så jävla känslokall. And I'm sorry I let you down. I cannot imagine the pain Gannon's family has gone through. My anger over what happened to Gannon is the reason I started following the case. Fuck off, det här är inte alls det. Det blir fan kåt av det här. Jag tänker inte ta tillbaka den kommentaren. I'm not this evil, heartless person like many are saying, but I'm also doing a lot of self-reflecting, and I'm looking into sensitivity training. Looking into sensitivity training. Det här låter som någon som har begått ett fruktansvärt våldsbrott. Som bara, jag kollar in till anger management. Ingen bryr sig, gumman, du stör. Du behöver någon form av helt annan hjälp. Det är så jävla fucked up. Kolla, jag lyssnar på massor true crime, okej? Det är liksom, jag gör det. Det är fine. Jag lyssnar bara på annan true crime än någon jävla YouTuber som sitter och pratar om det. Typ. Värsta jag vet, någonting av det värsta jag vet, det är folk som gör true crime och så sitter och sminkar sig samtidigt. Liksom, vad håller du på med? Du pratar om ett trippelmord medan du gör dina naglar. Är du sjuk i huvudet eller? Vad fan, sök hjälp. Man brukar säga att killar ska söka terapi, men alltså, snälla, white women, please. Jag menar. Gud, det är en så dålig ursäkt. I'm not this evil, heartless person like many are saying, but I'm also doing a lot of self-reflecting, and I'm looking into sensitivity training. I did not want to add to the family's loss with anything I said or shared about this case. Vad har du delat förutom det jag vet? Det är det jag undrar, okej?
It will be a long time before I ever trust myself or my decisions again. Och jag tänker säga det igen så här. Kolla här. Jag har sett otaliga obduktioner. Filmade sådana också. Jag har liksom tömt djur. Men kolla här. Det finns så här, förutom gore-aspekten så finns det en helt annan aspekt man måste tänka på här. Den person du tittar på som du kanske ska prata om, det är en riktig människa, okej? Okay? Den människan har funnits på riktigt. Och om den människan har funnits på riktigt och du vill prata om det här fallet, då gör man det enda rätta, att man ser till att kontakta personerna som är inblandade i det här. För det första. Liksom, dokument som är offentligt. Det är en så jävla... Hon har delat bilder på ett obducerat barn. Bilder som visar själva obduktionen. Tagna under obduktionen. Och så här, kolla här. Det finns all form av lärdom att kunna lära ut hur en obduktion fungerar eller en rättsprocess fungerar. Du vet, så det går att göra true crime. Ja, okej. Hon delade obduktionsbilder på ett barn bakom en paywall som tjänade pengar på obduktionsbilder på ett barn till, jag tror det är föräldrar som fortfarande lever än. Det är vad hon har gjort. Hennes ursäkt är non-compliant. Alltså den är så dålig. Vi kör lite av den igen. För jag tänker lite så här, att ändå som streamer, jag tycker att många här kanske ibland funderar på om de ska börja själva. Det här är en uppenbart exempel på skit du inte gör, okej? Know about the last few days. I want to apologize to everyone I've hurt. Det är inte en ursäkt, jag håller med. I've been doing some major soul searching and reflecting. There are many trying to define my motivations. And while I'm not looking for forgiveness or trying to make excuses, I do hope to provide I'm not looking for forgiveness är inte en grej du ska säga i det här läget, okej? Context that has not been made clear. I have followed the Letitia Stout case closely, and it was actually during the trial that I made the official records request. And it was in El Paso County, Colorado. Ja, I requested all the video, audio, and written records. I made no request for autopsy photos. I wanted all trial records. Igen, but my så här, det här är också grejen. När jag begär ut grejer från ja, alltså hon har begärt ut rättegångspapper. Det vill säga, typ som vi gör i Sverige. Du vet, man ringer en hej Klosterhans, man ringer en tingsrätt och så säger man så här: hej, jag vill ha ut alla dokument gällande det här rättsfallet. Du kommer få alla dokument. Oftast i Sverige när det gäller barn så är väldigt mycket svartlistat och redacted. Så man får ut, du vet, begränsade dokument brukar jag kalla det. Men du brukar få ut allt. Så USA har en annan klausul kring det där. Så du kan begära ut, beroende på delstat, och få ut allt. Okej, och då får du ut allt. Alltså det inkluderar rättsdokument, förhör, obduktionspapper, obduktionsdokument, bla bla bla. För att de har liksom en Freedom of Information Act som tillåter att det gör det. Okej? Det är inget konstigt. Det här är inget konstigt. Att du får ut allting är inget weird. Det är normalt. För att det kan finnas så här. Det finns folk som dels behöver ha dokumenten för forskningsprojekt, eller dels folk som behöver ha dokumenten för
journalistiskt arbete. De kan skriva jättelånga artiklar om särskilda fall och sådana här grejer. Jätteviktigt att man kan få tag på de här dokumenten, okej? Att man gör så här, att du beställer ut dokument gratis, får de skickade till dig, lägger upp dem på Patreon bakom en paywall som utan att granska dem, som innehåller obduktionsbilder på barn och sen gråter ut för att du blir kritiserad för det. I made no request for autopsy photos. Så jag säger det bara som ett tips. Om du beställer hem rättsdokument, det gäller även svenska reducerade dokument eller begränsade dokument som säger, granska dem, okej? Se till att granska innan du visar ett skit i varken video eller stream. Du vill inte ta med vissa detaljer, okej? Eller du kanske vill det om det är en jävla psykopat och en true crime-poddare, men som en vanlig människa bara. Om du vill prata om ett mordfall exempelvis, det är fine. Du kan göra bra true crime utan att det här är en grej. I wanted all trial records, but my main interests were interviews with Letitia. The autopsy photos just happened to be in the files. Just happened. I Och du spent time kollar inte reviewing det. what I received so I could provide more info from the trial. I believe many of my images were already shown during the televised trial, and I saw the... Det är inte en ursäkt. Det är ganska fucked up med televised trials, det håller jag med om. Det är inte en ursäkt, okej? För att då vet du vart de bilderna kommer ifrån. Så om någon screenshotar en televised trial så ser du ändå vart de kommer ifrån. Det här är väldigt mycket värre än det. Eller väldigt mycket värre. Ja, hon ukulele-tjejen också. Det är fucked up. Hennes låt är cancer i mina öron. photos on other public YouTube channels that live streamed the trial and shared the evidence. I didn't think any of the images were new. These photos were already public, although the video I put together with the coroner's voice was my own creation. I chose Wow, snyggt gjort. to put the video on Patreon because of the sensitive nature of the evidence. Putting the evidence behind a paywall meant added security, and I naively thought they wouldn't be made public. The video I created with a voice from the coroner I naively thought that they wouldn't be public. Skämtar du med mig? wasn't meant to be shared outside of Patreon, and I chose not to put the photos on YouTube, a public forum, where the views would have allowed me to make more money, and the photos would be seen by more people. Because the video was placed behind a paywall, rumors about the images not being blurred or being different than what was shown in trial started to surface. No photos shows genitalia. Klas Ransson, du tror att jag inte har noterat att vi har ganska exakt samma hår, färg och ton, så tror du fel. Jag har noterat det så länge. Jag har noterat det under hela videon. I have made no jokes about the photos. I don't even cuss on my channel, and I would never allow derogatory remarks. Vad bra, så här, kolla, det är skitbra. Du svär inte på din kanal, men du visar döda barn. Bra försvar, jag har inte maxgirig. Jag har inte min maxat girigheten här än. Remarks about a victim. I realized my intentions were not communicated well. Dina intentions var fucked up, så sluta kommunicera dem. My channel style is sort of me hanging out with friends and speaking off the cuff, and I did not articulate my reasons or think my decision through. At this time, my Patreon website... Kolla, jag hade, trots en alternative universe jag hade postat väldigt mycket mer ethical gore än det här, okej? Okay? Vadå, det var inte jag. Ja, det är exakt vad hon säger.
site has been shut down. I am not sharing any of the photos or video anywhere. Although you can see the photos published on other popular channels. Nothing. Inte en ursäkt. Det här är inte en ursäkt. Det är inte ditt problem, okej? Okay? Att det här visas någon annanstans betyder inte att du måste visa det, okej? Okay? Nej, det är lugnt en fattig. Det är lugnt. Jag blir lika obekväm. Och jag postade en hel del skämt om Gore, okej? Okay? Jag postade igår ett skämt om typ värdet på ett hus faller om någon har mördats där inne. Hur gäller det här för bilar? Jag menar, jag har en väldigt mörk humor, okej? Okay? Det här är inte samma sak. Nothing you see is from me, nor will ever be. To those who have supported me and followed my channel, and to the true crime community, I'm sorry I let you down. True crime community, I'm sorry I let you down. För att let you down, du har ju förstört skiten överhuvudtaget. Hon sa... Ja, hon är väl söt, antar jag. I cannot imagine the pain Gannon's family has gone through. My anger over what happened to Gannon is the reason I started following the case. I'm not this evil, heartless person like many are saying, but I'm also doing a lot of self-reflecting, and I'm looking into sensitivity training. Det här är så jävla amerikanskt. Bra där, Socialist Winehag. Man kan fortfarande vara kokt i bajs även om man är söt. Det finns ingenting som förhindrar. De är inte mutually exclusive, som man säger. I did not want to add to the family's loss with anything I said or shared about this case. It will be a long time before I ever trust myself or my decisions again. Kan du ta bort det här popfiltret? Jag tror inte att det gör vad du tror att det gör. To Gannon's family, I have no words that can make this better. No one should have to ever go through what you guys have been through. Wow. I am so very sorry for any. So very. Again, to Gannon's family, I have no words that can make this better. No one should have to ever go through what you guys have been through. I am so extremt sorry. Hon är extremt sorry. Hon ser ut som Stefan. Kom igen. What the fuck, dude? Jag är snyggare än så där i drag. Jag vet det. Sensitiv. Ja, precis. För att då lär man dem hur de ska låtsas vara sensitiv. Du ser ju inte ens hennes bröst. What the fuck? Jag insåg det precis. Ja, du har rätt, Lisa Nordman, som vanligt. Du har väldigt rätt i det. Men också läkare brukar vara väldigt speciella människor när det kommer omkring. För att de är, precis som du säger, decentraliserade från väldigt många vanliga människors farhågor. Därför sjuksköterskor är mycket bättre. De är mycket närmare mänskligheten.
Shit, pluggar Lisa Nordman till läkare. Fuck. Ja. Jag står vid det jag säger. Jag är bara en fältsjukvårdare. Det är lugnt. What the fuck? Det är så jävla konstig grej. Vad fan säger du? Banna dig. Nej, tid. Du får... Jag kan inte göra någonting till den. Jo, det har stängt av nu. Jo, jag gillar marxism. Ja, precis. Jag är fältskärare. Jag är inte på något sätt läkare. Mig kan man bara komma till om det gäller... jag har ett jättestort sår. Vad gör jag nu? Okej, jag har 3 steg för att överleva innan du kommer till ambulansen. Vet inte vad personen menar med att jag har emot marxism för att jag är emot, för att jag pratar skit om läkare lite sådär. Jag menar inte att Lisa Nordman är någon annan läkare. Jag känner dåliga läkare. Jag känner ett par, men det finns en viss syn på livet som vi kanske inte delar. Men det är också väldigt mycket för att vi har en väldigt udda, vi har en väldigt olika syn på vad vi som personer också ser som sjukvård, okej? Så man kan prata läkare, man kan prata sjuksköterskor och så kan man prata sådana som mig. Fältskärare. Vad gör vi? Vi som fältskärare ser till att folk överlever till sådana bättre människor som är läkare, tar över och ser till att ni faktiskt överlever. Vi ser bara till att ni överlever under tiden. Och det är en kunskap jag är väldigt stolt över, okej? Så det är liksom så här, men du är lite som Fodora för skadade. Håll pizzan, va? Det är där jag har bajonetten till. Liksom, håll pizzan varm, liksom. Woho! Jag använder den mest till fiske i och för sig. Men det är liksom så här, det är en väldigt dåligt om någon frågar mig om sjukdomar, gör inte det. Jag kan ingenting om det. Jag kan typ, det jag kan googla till mig är 1177. Och så kan jag lite typ om droger och grejer. Men jag kan ingenting om sjukdomar, jag kan ingenting om patienter. Jag kan ingenting om sånt där. Jag kan ta hand om, när du ligger blödande så kan jag typ fixa dig. Kanske, möjligtvis. Det här är så jävla sant. Du har brutit benet och sitter och stirrar i telefonken för att hitta bäst pris på ambulansdåra. För att hitta en bra, snabb och billig fältskärare med gratis hemkörning.
Jag kommer ansluta mig till det där direkt. Nej men Lisa Norman, jag vet att många tar det jag kan kanske som lite overachieving. Men jag kan inte så mycket. Jag kan typ, du blir skjuten, då kan jag hjälpa dig. Du blir knivskuren, då kan jag hjälpa dig. Du skadar dig bara rent allmänt, då kan jag absolut hjälpa dig. Men alla andra former av grejer hänger väldigt mycket på väldigt många andra människor som kommer och hjälper mig. Okej? Så det är liksom att det jag kan är att underlätta för andra som kan mer. Okej? Jag förstår den delen av det jag kan. Och det bara är så. Det finns ingen anledning att jag ska tro något annat än det. Tycker inte jag i alla fall. Jag vet att andra tycker lite annorlunda, men jag tycker att det är ingen idé att man låtsas som att det är något annat. Okej? För det gäller ju även liksom, jag har en så stor respekt för folk som dig. Folk som bitsocker. Väldigt många på Twitter överlag som är på riktigt läkare och sjuksköterskor som gör så mycket. Min sjukvård består i att jag har en väska på ryggen och hoppas att jag har rätt verktyg. Tanken om AFS, jag kan skickas upp i solen for all I care. Jag bryr mig inte om AFS. Eller jag bryr mig om dem, men för att de är skit. Jag menar, det är alltid så jag bär ut. Jo, de har dött ut i Sverige. De var inte, du vet inte om de ens har ett procent längre. Jo, de hade lite, alltså levt, det beror på hur man ser det. Det skulle jag som fältsjukvårdare kunna svara på kanske om jag får hålla pulsen på dem lite, men varför postas jag i den här jävla weirdos kanaler hela tiden? Nej, men som jag sa, liksom så här, jag håller på, ta det lugnt. Men som jag sa, vi kör väldigt mycket, alltså liksom så här, när jag pratar, när jag pratar med när man pratar sjukvård, då tänker folk så här att du är fältsjukvårdare så här och grejer så här. Kolla här, skillnaden mellan mig och det jag kan, som är väldigt bra kunskap, och det folk som typ beathockey kan och det Lisa Nordman kan, mils skilda, okej? För grejen är så här, ja absolut, den bästa att ha på plats,
när man råkar ut för en olycka i skogen eller någonting, typ på ett berg eller något så här. Absolut, det är jag. Varför är det jag? Jo, för att jag har inte så mycket regler tillagda till mig. Så jag tar det jag har och använder det för att hjälpa till, okej? Okay? Vilket är en extrem fördel i den situationen, okej? Okay? Men anledningen till att jag har 0 regler och 0 form av liksom de standarder som ett sjukhus har är bara för att det kanske är ett sätt att hålla folk vid liv, okej? Okay? När jag är klar och när hjälp kommer, då tar folk som Lisa Nordman över och gör rätt jobb, okej? Okay? Så det enda jag kan göra är att möjligtvis kanske fucka upp en del också. För det är liksom så här. Vi liksom gör vad man kan på plats där med det material vi har. Och vi lär oss att hantera det vi gör där på plats. Inte långvärda vård eller någonting. Och sen kommer det folk som faktiskt kan saker som kan faktiskt hjälpa dig på riktigt. För liksom det är så viktigt att skilja på de 2 olika nivåerna av kunskap inom sjukvård, tycker jag. Faktiskt. Jag vet att många även som är fältisar inte tänker så, men jag tycker det. Alltså en stor del av det är ju att ha huvud på skaft, som du säger, och att kunna agera. Men en stor del av det också är att liksom veta lite vad man gör. Det är inte bara, men det är också liksom så här, det är bättre att göra någonting än ingenting, förstår du vad jag menar? Jag kan säga att din mammas fitta har haft både HBTQ heter det på svenska, islam och kommunism i sin fitta samtidigt. Jag har ingen åsikt om det. Just nu. Det är jättekul att den här jävla fittan matgeek bara inte kan sluta posta mer streams. Underbart. Helt korrekt. Lisa Nordman, det är det korrekta svaret. Save över Zeeland och iPhone. Jag kan förstå det, fick jag spik. Sån skit händer ju hela tiden. Jag menar så här. Godnatt, Maggie Bowie. Jag menar, ska man säga så här. Min erfarenhet från att jobba i sjukvården är ju givetvis från att jobba i byggmiljö i sjukvården, förutom när vi var inhyrda att köra vi fick köra covid-lik på grund av att vi som sanerare har rätt utrustning redan på plats, så vi fick köra några dagar lik helt enkelt. Och det kan man ju tycka är, för mig var det inte så jävla farligt, men jag vet inte riktigt hur det drabbar kollegor. Jag tog de flesta av de rundorna.
Hej Daniel. Jag har ju sett lik för att jag jobbat i bårhus och sanerat och såna här grejer. Men alltså, och jag har sanerat efter lik. För det är inte så jättekonstigt. Men det är väl en annan grej att köra en vagn med lik. Okej? Och mina kollegor klarar inte det. Så jag fick ta de flesta av de passen i alla fall. Där jag hjälpte till sjukhuset med att köra lik till obduktionen. Eller till kylen så att säga. Och det är för att vi redan var där och vi har utrustningen som krävs. Och liksom det var covid så att man hyrde in oss på det också. Liksom för att jag förstår att kanske sjukvårdspersonal inte vill göra det. Och jag menar, jag håller redan på med farliga saker som jag gör, så why not? Men visst, det var prövande. Det var prövande. Du borde prova. Alla borde prova. Alla borde prova det. Och se hur det påverkar din mentala hälsa. Jag får alltid PTSD av att se Shane Dawson. He did not fuck his cat. Sådär, jag fick skicka till mig häromdagen en skitsnyggt gjord Warren 40 000 video. Så jag tänker att vi avslutar streamen med det. Så ses vi typ imorgon. Är det okej? Lisa Nordman, du är en trooper. Älskar dig. Puss på dig. Puss på hela din panna. Den är så jävla snyggt gjord. Den här är som jag förstår det privat gjord och inte gjord av Games Workshop. Så det är därför jag visar den. Den är så jävla snygg. Rymdnazism! Jag med så här. Ska börja om det med rymdnazism. Jag vet, kolla här. Så här, bara innan vi börjar och innan någon säger någonting så här. Jag kan Warhammer 40 000, okej? Så det är inget utav ironin har ramlat av mig, okej? Så det är inte så att jag sitter och hyllar Space Marines. Eller mänskligheten i Warhammer 40 000, okej? Så ni behöver inte tro en sak. Det här är bara en väldigt, väldigt snygg animation som är gjord av en privatperson som jag gillar. Och jag gillar 40K-universumet. Så därför. Dissa inte Starship Troopers. Det är bra rymdnazism också, rent ironiskt sett.
jävla snyggt gjort. Fan, man kan känna bollgränsen. Ljuddesignen i det här är magisk. Plasma gun. Ja, precis vilka spik. Man hör verkligen. Det är så bra ljuddesign så det är sjukt. Jag vet inte vem som har gjort det här ljudet, men den ska ha ett jobb, okej? Välbetalt sådan. Jag har aldrig varit med om en video som visar essensen av Warhammer på det här sättet som jag gör. Inte ens Dawn of War klarar av det här. För Dawn of War gör det ju rätt bra ändå. Ska jag kolla. Finns inte Dawn of War 2-trailern. Den har inte alls samma... puff. Oh ja, den har tagit stora inspo av Blizzard Cinematics. Nej, det behövs inga repliker, jag håller med.
Det är så perfekt gjort att jag blir lite arg på att det här är en privatperson som har gjort det, okej? Precis. Fascistisk mänsklighet mot ett totalt kaos, typ, kan man säga. Jag vet inte ens om jag skulle vilja gå så långt och säga att de är nazister, men fascister definitivt. Nej, men alltså den här, det är en så klockren video. Hela det här, när man ändå pratar om det, hela det här att du kan känna av dels vikten av deras rustningar, du känner av vikten, eller rekylen av skotten. Men du känner också av de magiska fälten som ligger runt omkring. Så du vet vad det är de är upp emot. Så du vet vad de här Space Marinesen, de är inte bara upp emot vanliga grejer. Du känner av de magiska fälten som de måste slåss mot. Det här är amazing ljuddesign. Jag undrar ens när det kommer en film med den här ljuddesignen. Helt ärligt. Och jag är fullt ärlig i det. Liksom den här ljuddesignen är... Uff! Det var därför jag sa att det kanske är bara rymdfascism. Du kan fortfarande höra miljön. Lite så faktiskt. Ja. Damn, son. Fan vad häftigt. Jag hoppas det där den.
genom chaos. Inte alla Space Marines gjorde lika. Vet du vad felet de gjorde i den här? De skickade inte Black Templars. En Black Templar hade skjutit sig själv innan de blev svalda under blobben. Jag säger bara. Det är de riktiga troopers. För jag menar så här. Det här är en privat produktion. Så kan vi visa med vad en professionell produktion med flera miljoner kronor i budget kan åstadkomma i jämförelse. Det här är inte dåligt, men om vi jämför nu ljuddesignen i de här två så kommer ni höra en oerhörd skillnad, okej? Okay? Jag menar, om en privatperson kan orsaka det där så borde en stor studio också kunna göra det. Vet du varför de inte gör det? Jo, för att de vill inte betala för det, okej? Okay? Den här personen gjorde det här, jag vet inte gratis, men gjorde det här, okej? Okay? Han gjorde det här. Men, förlåt, jag talar fel, men de kan inte replicera den här typen av ljuddesign. Oftast beror det på att minimalism är underskattat. Allting ska vara så jävla storslaget. Precis. För jag tänker visa, ni har precis sett den ni just såg. Och så ska jag jämföra det med ändå bra multimiljardärs content, okej? Okay? För jag vill ändå visa skillnaden mellan de två, okej? Okay? Plus att i multimiljardärsgrejen så funkar inte rustning. Vilket han i sin produktion visade att rustning absolut funkar. Vilket är också en grej som alltid dyker upp. Du vet, rustning funkar bara i spel. Eller funkar aldrig i spel, det beror på hur man ser det. More of us are coming. This planet will be ours. You lost this war before you started, fool. Det är ingenting det här ljudet. Alltså, jag tänker så här. Att trycka sig igenom den där typen av rustning går inte, okej? Okay? Det är liksom bara så här, det krävs. Det är därför jag uppskattar Astartes ljuddesign så jävla hårt. För att det här kommer inte, det skulle aldrig gå att göra det sådär. This planet will be ours. You lost this war before you started, fool. Rustningen är inte på riktigt. Det här är bra, men det finns ingenting, okej? Primary threat spotted. What the fuck, att trycka fingret i örat. Neutralizing. Take cover! Strike from the sky, brothers! Jag ska säga det nu. Jag ska säga det nu. Det finns en viss tyngd i det här. Där den här scenen skapade stress, okej? Okay? Jag gillar den stressen. Men det finns ingen tyngd i någonting här.
En kille blir klockad i huvudet. Det är fine. Men det finns ingen ljudtyngd i att det är Space Marines som går fram. Förstår du vad jag menar? De här måste väga ton. Alltså ton. Med den här rustningen på sig. Det behövs lite mer än att de typ knallar fram. Förstår du vad jag menar? Ljuddesignen är helt bedrövlig. Primary threat spotted. Moving into position. Rymdtuttar är alltid hårt. Neutralizing. Take cover! Strike from the sky, brothers! Black Elders Wraith. Nu kommer en scen alldeles strax som jag ska säga har det bästa ljuddesignen i det här klippet, okej? Och det är när Dreadnoughten kommer. Det är alltid när Dreadnoughten kommer. Och Dreadnoughts, jag älskar dem. När jag spelade 40K älskar jag Dreadnoughts. Och jag älskade att smycka ut dem med så mycket religiösa symboler som möjligt. Men det är då den riktiga ljuddesignen kommer igång. Innan det här så är det bara liksom... Du kan inte sticka ett svärd genom en Space Marine armor. Skämtar du med mig? Det är liksom så här, det går inte. Det är inte så det funkar. Det är inte så... Liksom ska du göra en cinematic trailer så här, rustning gäller inte. Vi hade samma problem typ i alla filmer om medeltida slag. Rustningar fungerar inte för du kan hugga igenom dem. Men jag kan säga så här, du kan inte hugga igenom en ringbrynja heller. Så att det är liksom... This planet is ours, witch. No, this planet. För det har exakt... För det har exakt samma i första Dawn of War, tror jag. Det är exakt samma effekt där, tror jag. Space Marine, det vet jag. Jag tror att första Dawn of War har exakt samma tempo i hur den gör. Och grejen är så här, hade de bara anställt den här killen som gör Astartes, fan vilka bra spelare det blivit alltså. Och det ska jag säga direkt. Spelet Space Marine som finns, guld. Det har en ljuddesign som är fucking episkt alltså. Jag vet inte om ni har spelat den någon gång. Det finns på Steam. Det spelet. Om ni vill känna saker som tyngd i era skott. Eller att er rustning håller. Eller att ni är tunga när ni springer. Guld i alla spel. Alltså, fan vilken bra ljuddesign det är i det här spelet. Jag vet inte varför de inte har promotat det mer. Space Marine fan rular. Det är som Gears of War fast bra. Sega. För den här har... För kolla här. Det jag tänker är att... Det jag vill visa lite på. För det här har exakt samma ljuddesign. Kom ihåg att
kom ihåg att vi pratade om exakt samma varelser eller creatures just nu. Exakt samma ljuddesign. Den är så lätt. Det finns ingen tyngd i någonting. Förutom när Dreadnoughten kommer, som vanligt. Alltså fatta Space Marines. Om man ska följa lore, de skjuter fucking artilleripjäser. Det är inga jävla kulor de skjuter. Så jag tänker att ljuddesignen är så jävla off. Och det kan jag tycka är lite tråkigt. Okej? Den borde vara mer on point. Vill du spela bra God of War så kör Space Marine. Köp Space Marine. Space Marine visar Imperial Guards by the way. Vilket är så jävla bra för att inse hur jävla bra huvudkaraktären man spelar är. Okej? Det är en så jävla bra detalj jag har med. När du har med Imperial Guardsmen. Och du själv spelar en Space Marine och du får se hur jävla bra det är. För du möter i mitten av Space Marine tror jag att du möter upp med en grupp av Imperial Guardsmen som du stödjer upp. För de har typ en holdout som de håller på att förlora och du ska rädda den holdouten. Och det är liksom bara bra measurements, okej? Det är bra ljuddesign, det är bra game design, det är bra, liksom förstår du, man förstår mer av universumet när man får det serverat på ett sätt där någon som har designat det här och skrivit det här förstår hur fan det här de gör, okej? Jag tror inte att den som har gjort det här introt riktigt förstår vad det är för spel de gör. Så vi ska kolla på det här. För att jag ska säga vad som är fucked up med det. Writing är viktigt. Det finns 2 fel. Dreadnought. Kom igen, det är så jag stor ändå. Vilken rustning betyder inte. Yeah! Välta bomb! Nu, kolla sen, nu vill jag att ni noterar. Nu kommer rustningen plötsligt fungera. Jag påtalar några fel. För att jag är en jävla nörd. Som ni vet att jag är. Ett utav många fel är att det är bara Space Marines här. Det borde vara miljoner av Imperial Guards. Det finns inte en chans att det kommer Space Marines in här utan Imperial Guards. Dessutom,
Varför ser vi inte mer utan är Space Marine Predatorn som är här? Men jag tänker bara... Men hela striden är Saving Private Ryan fast Space Marines. Men det är en jättekonstigt sätt att se Space Marines på, för det är inte så de fungerar. Eller det är inte så de är tänkt att fungera. Och nu kanske jag är jättenördig och jag tar det att folk tycker att jag är det. Det är okej. Men så här, i den här striden skulle inte en Space Marines vara här än. Space Marines kommer när det är fucked up. Okej? Den här killen gör en wag och får inte igång den. Det här är fucked up också. Han kan inte bara göra en wag. En wag, det är det som sker i slutet av videon. Men grejen är så här. När jag tänker på så här. Ni vet hur man hör ofta hur nördar klagar på att saker inte följer rätt story. Eller saker inte följer så som de vill. Det här är väl det enda jag kan på något sätt relatera. Mest för att det är så jävla fucked up hur enkelt det här är att fixa. För att ett spel innan er, det vill säga Warhammer 40,000 Space Marine, har redan gjort det här. De har redan löst det här åt er. Ni behöver bara kolla på det här spelet, se hur det här fungerar. För att i det här spelet, när du kommer dit du kommer, då har redan Imperial Guard slagits där i flera dagar. Jag vet inte, år kanske. Månader. Jag menar, det är så lätt att bara göra. Och som vi såg i den tidigare videon som jag visade, om en privatperson kan, hur fan kan inte företaget som äger dem göra det? Jag tror att pyramiderna byggda utan jordingar gör mig argare. Men jag tror det här gör mig lite glad. Sådär. För att jag får prata om någonting som inte är allvar. För att det här betyder ingenting. Okej? Ingenting av det jag säger betyder någonting. Men jag tycker det är rätt kul att prata om. För jag får liksom... Jag får prata om någonting jag bryr mig om. Film. Och det är inte... För en gångs skull så dör inte folk. Eller det är inte bara ändlös rasistisk dynga. Jag kan köpa Space Marines byggda pyramiderna. Du kan köpa. Men jag fattar... Den sprängs inte ens. Visar den mer. En wag är när orcherna gör det man brukar kalla för en bärsärk i vikingatid. Finns inte på riktigt. Men du vet, orcherna har en tradition av att bara man tror på det så är det bra nog. Så att jag tycker att det är kul. Och dessutom, som sagt, det är kul att ibland prata om någonting som inte är blodallvarligt. För jag vet att jag gör det ofta. Jag pratar om rätt allvarliga saker med viktiga och riktiga människor. Och det är kul att få prata om någonting som inte är det, okej? Det är bara det. Vi har flera grejer. Det enda Space Marine chapteret som hade gjort den här chargen
är Black Templars. Det finns inget annat Space Marine Chapter som hade gjort den här grejen. Att springa upp för kullen. Och möta upp folk på det sättet. För får man se till lore så är de enda som har regeln no matter the challenge, no matter the odds. Det är de enda som har det. Vilket innebär att de absolut hade gjort den här chargen. Inget annat Space Marine Chapter hade gjort det här. Och Space Marine Chapters är alltså olika delar av Space Marine, whatever. Olika färger kan vi säga. Black Templars är de enda som hade gjort det här. Och de hade gjort det med svärd och sköld. För att det är Black Templars. Varför tror du jag gillar dem? Det är liksom så här. Det är liksom. De är dessutom anti-magic. Och anti allt sånt där. Så att. Space Marines hade alltid gjort det. Sant och färdigt. Nej, men Sorcery One det är det jag menar. En av de bästa grejerna med att spela just Black Templar Space Marines, det är just att det är så dumdristigt. Förstår du vad jag menar? För att de är de enda som är dumdristiga nog att göra såna här grejer. Och det tycker jag är kul. Det är ett extra skämt på hela grejen. Och dessutom så reglerna när jag spelade tvingar en till att göra det. Vilket var extra roligt. För att det var liksom så här, man hade ingen kontroll på det. Utan nu måste vi chargea. Jag vet att det är dumt. Vi gör det ändå. Det är en kul regel i ett spel, okej? Okay? Ja, vad ska vi kolla som avslutning? Någon epic rap album kanske? Har du någon favorit? Tänkte att vi avslutar det här för ikväll. Streamat i nästan 4 timmar nu. Så. YouTube. Vi har pratat jättemycket Warhammer ikväll. Så om ni har någon favorit epic rap battle så säg det. Annars väljer jag ut någon. Ni får inte välja Darth Vader versus Hitler. Vi kan se Rasputin versus Stalin kanske. Den är väl rätt bra. Det passar i kanalen i alla fall. Om ni tar en annan. Apple versus Microsoft. Vi kan se den först. Den är bra. Let me just step right in. I got things to advance. I'm an innovator, baby, change the world. Fortune 500 before you kiss the girl. I'm a pimp, you're a nerd. I'm slick, you're cheesy. Beating you is apple too easy. I make the product with the art.
artist chooses and the GUI that Melinda uses. I need to bring up some basic shit. Why'd you name your company after your dick? Blowjobs, you arrogant prick, with your second-hand jeans and your turtleneck. I'll drill a hole in the middle of your bony head with your own little spin of big ball of death. Hippie, you got given up at birth. I give away your net worth to AIDS research. Combine all your little toys and I still crush that. iPhone, iPad, iPhone, I smack. A man uses the machines you build to sit down and pay his taxes. A man uses the machines I build to listen to the Beatles while he relaxes. Well, Steve, you steal all the credit for work that other people do. Did your fat beard Wozniak write these raps for you too? Ooh, everybody knows Windows bit off Apple. I triple the profits on a PC. All the people with the power to create use an Apple. And people with jobs use PC. You know, I bet they made this beat on an Apple. Nope, Fruity Loops, PC. You will never, ever catch a virus on an Apple. Well, you can still afford a doctor if you bought a PC. Let's talk about doctors. I've seen a few cause I got a PC, but it wasn't from you. I built a legacy, son. You can never stop it. Now excuse me while I turn heaven a profit. Fine, wanna be like that? Die then! The whole world loves you, but you are my friend. I'm alone now with nothing but power and time. And no one on earth who can challenge my mind. I'm a boss, I own DOS. Your future is my design. I'm a god, own Xbox. Now there's no one to stop me, the world is mine. I'm sorry, Bill. Jag vill påminna om att det finns ett avsnitt av Arkivex om det här. Everything you built leads up to me. I got the power of a mind you could never be. I'll beat your ass in chess and Jeopardy. I'm running C++ saying hello world. I'll beat your D singing about a daisy girl. I'm climbing out the socket. Nothing you can do can stop it. I'm on your lap and in your pocket. How you gonna shoot me down when I got the rocket? Your Cortex just doesn't impress me. So go ahead, try to Turing test me. I stomp on a Mac and a PC too. I'm on Linux, bitch. I thought you knew. My CPU's hot, but my core one's cold. Beat you in 17 lines of code. I think different from the engine of the days old. Hasta la vista, like the Terminator told ya. Nej, men det finns ett avsnitt om själva scenariot. Är du dum eller? Kolla Lisa, jag vet att du inte är så dum. Men scenariot om att det finns en superdator som de själva har skapat, bla bla. Sluta nu. Yeah! Cool mustache, Wario. Try messing with the man monk, you'll be sorry. Oh, how many dictators does it take to turn an empire into a union to ruin its states? It's a disgrace what you did to your own people. Your daddy beat you like a dog and now you're evil. You're from Georgia, sweet Georgia, and history books unfold ya as a messed up motherfucker bit in the mind. You built a superpower, but it paid the price with the endless destruction of Russian lies. You're the man of steel, I spit kryptonite. Big dick, mystic, known to hypnotize. I can end you with a whisper to your eyes. Look into my eyes, you perverted witch. See the soul of the man who made Mother Russia his bitch. You think I give a fuck about my wife? My own son got locked up in prison, and I didn't save his life. You got off easy when they pickled that moose cock. I'd leave your neck in a noose in a trench and shot. Your whole family shot. All your wizard friends shot. Anyone who sold you pierogi shot. Starving for days so you waste away. I even crushed motherfuckers when I'm laying insane. Pride of letter took Trotsky out of the picture. Dropped a hammer on you harder than I bitch slapped Hitler. Ooh. I have no pride for you who ruined everything my revolution was doing to stop the bourgeoisie. I fought the bondage of classes, the proletariat masses that brought me here to spit a thesis against both of your asses. Let me start with you there, Frankenstein, looking like something out of R.L. Stein. It's hip-hop chowder, red of a wine. This is odds why I can't do shit tonight. And Joseph, you were supposed to be my right-hand man, but your loyalty shriveled up like your right-hand man. My whole future was bright. You let your heart grow dark and stop the greatest revolution since the birth of Marx. Knock, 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 knock. Nu kommer kaoset. That's Marx. Yo, I'm the host with the most glass nose. Assholes made a mess and the war got cold. Shook hands with both Ronalds, Reagan and McDonald's, no doubt. If your name ends with in, time to get out. I have the balls to let Baryshnikov dance, player. Go down that wall like the Kool-Aid man. Oh yeah. You two need yoga. You need a shower. And you all need to learn how to handle real power. Did somebody say real power? Jesus Christ. You want to mess with me? I spit hot bars when I'm crushing these beats. Blow it up like a tuba while I'm balling in Cuba. Doing judo moves and schooling every communist suka. I'm a president, my prime. My enemies don't distract me. The last man who attacked me never has like to contract of me. You don't know what you're doing when you try to boss around because I'm out like pudding. You find that the XKGB is the best MC in the FCCCP.
Birthmarks. Det är en bra line. Bra line. Vad skulle jag ha glömt? Du vet dessutom vad jag heter. Så att jag antar att du vet precis vad jag har glömt. Hör ni mig knappt? Men det är så jävla dåligt ljud ut i den här micken. Pratar du med dina hjärnspöken nu? Nej, jag pratar med er i chatten, jävla freak. Gör det ont eller? Gör det ont eller? Så gott Lisa. Try to survive and no surviving. You're a land rover. I'm a land expander. Get a hand to your first loss. Alexander. School you like Aristotle. Smack your heart. Ät min jävla röv i orden. But an overrated lush. I'll crush you in the first side of all of Russia. You're an asshole with an Anastoli. I'm heaven sent, divine and holy. So don't even try to approach the god, or you'll get a huge shot like no garage. Hey fella, swell diss, but now you got the pan-Hellenist from Pella hella pissed. Stepping up's foolish as well as useless, little vessel you fish. Let me spell out the list. I brought foes to their knees in Phoenicia, breezed through Gaza to Giza, had the Balkans, Persia, Syria, Iraq, and Pakistan in my expansion pack. While you died in the middle of a game of chess, you got vodka bars, flavorless, and what I'm about to spit will be the craziest. So go fix me a drink so I can stay refreshed. Ready for the glory I got from winning every single war that I fought. So this'll be straightforward. I'll take up this sword that I brought and slice you in half like the Gordian knot. And I'll soar to the top like the eagle whose feather I was sporting. And the helmet that I wore as I swatted my many enemies, shattered them like a porcelain pot. Alltså, jag hoppas att jag hörs nog. Bara för alla andra. Jag tror att jag har nivån på rätt nivå. Annars får jag läsa det. Men jag orkar inte med att ni sitter och tror att tänker det. Jag orkar inte med. Det verkar vara en grej. Det verkar vara en grej från den här kanalen Geek Food Geek att skicka hit folk och säga att de inte förstår mig. Jag tror det är en play på mina skötska. Att de inte förstår vad jag säger. Men jag hoppas jag hörs okej i alla fall. Jag hoppas inte jag typ det är det viktiga. Om ni inte förstår mina skötskar, det är lugnt. Men det är liksom sånt händer. Men jag försöker. Det är så sjukt jobbigt att sitta här och tro. Eller att höra här. Att man inte hörs. Eller att man. Eller att det är några andra problem. Sådär. Det är det värsta jag vet. Okej? Okay? Och de vet att det är det värsta jag vet. Så. Jag antar att det är liksom poängen. Jag vet inte vem Food Geek är. Jag tänker inte leta upp vem fan han är heller. Jag tänker inte kolla upp vem han är. Men han kan sluta posta mina jävla links. För
För det blir liksom så här, de kommer in varje stream och gör det här. Varje stream. Alexander the Great. I run the terrible. Look alive, claim to the Kremlin's arriving. Try to survive and no surviving. You're a land rover, I'm a land expander. The hand of your first loss, Alexander. School you like Aristotle. Smack your heart and then you hit that bottle. You're nothing but an overrated lush. I'll crush you in the first side of all of Russia. You're an asshole with an Anastoli. I'm heaven sent, divine and holy. So don't even try to approach the god, or you'll get a huge shot like no garage. Hey fella, swell diss, but now you got the pan-Hellenist from Pella Hella Piss. Stepping up's foolish as well as useless. Little vassal, you bitch, let me spell out the list. I brought foes to their knees in Phoenicia. Breezed through Gaza to Giza. Had the Balkans, Persia, Syria, Iraq, and Pakistan in my expansion pack. While you died in the middle of a game of chess. You got vodka bars, flavorless. And what I'm about to spit will be the craziest. So go fix me a drink so I can stay refreshed. Kudos for the glory I got from winning every single war that I fought. So this'll be straightforward. I'll take up this sword that I brought and slice you. Ja, fikaspick, jag håller med dig. Jag försöker göra det, men det är lite svårt ibland att veta var och så, för de smyger in sig ibland. Jag bannar dem så fort jag kan. Det har jag gjort nu. Och jag vet inte vad jag har glömt fortfarande, för jag har ingenting planerat för imorgon. Jag har fyllt i min lönerapport. So whatever, dude. Stand in my expansion pack. While you died in the middle of a game of chess. You got vodka bars, flavorless. And what I'm about to spit will be the craziest. So go fix me a drink so I can stay refreshed. Kudos for the glory I got from winning every single war that I fought. So this'll be straightforward. I'll take up this sword that I brought and slice you in half like the Gordian knot. And I'll soar to the top like the eagle whose feather I was sport. And the helmet that I wore as I swatted my many enemies, shattered them like a porcelain pot. And they'd be praying for the torture to stop. But I would leave them contorted and they'd be screaming and roaring until their vocal cords were torn up and shot. And I would howl abuse, syphilis, hot from a horsey and draw. I win them in a vanquish, I'm in a motor, you're not. I don't stand a chance against your skills. Althrovia, a drink to your victory. Yes, I will. It seems no one can defeat me. I weep, it's all so easy. Ooh, what's wrong? I feel a bit queasy. You're poison. Oh, the pain is unbearable. My stomach's riddled with holes. Alien versus the Thing. There's no great who could defeat this Russian. What about a flute-busting Prussian? Den här är bra. I've got creative talents and battle malice. Hard to steal on the field, genteel in the past. Much is fucked up, but I wonder why. With your tender hand, target hand, band, oh my. Okay, you guys. I'd tear out my eyes if I had a look at your trophies every night. Now bring me my chair. I'm weary from tearing you a new derriere from here to Red Square. Fought a 7 years war. I ain't scared of a czar. Cause beating you only took me 12 hours. Oh, what a humiliating defeat. I know when I am beat. So of course, take a seat. I'd keep ripping you to shreds, but I'll take a break instead and just rest my little head. Why don't you drop that Fred? My expectations were a lot higher. But at least I saved the rubles on the gut wire. It's another great day and another great victory. Cause no great can beat me. What about me, Pompey? Yeah! Den här är bra. Det här är vad säger man så här, när man väljer rätt skådespelare för rätt jobb. It takes a Russian to take down a Russian. I'm a cat, you're a rodent. How the hell I stay when the state of your head was such a crazy one? There's such sick shit going through your brain that you start to spike through your own son. You're on balance like I on balance. The European powers with the wars I wage. The Russian Empire straight out the olden days and right into the golden age. I'm the boss bitch that you just can't meddle with. This whole battle's like Alaska 'cause I settled it. What a beautiful queen to beat me in a battle. Accept this gift, your highness, I hear you. Enjoy the saddle. That whole story is a pile of shit. The
I do keep on jumping at the bit, but you're never gonna get it yet. Couldn't spin in my chamber if there's a Russian roulette. I'm picking up where Peter the Great left off, bringing sexy back to house Roman on. So don't call me queen, I'm far more grey. Empress design, Jag ska visa min favorit. Jag har min favorit. Jag har min favorit. Jag tänker att vi avslutar med den. För den är faktiskt riktigt bra. Så vad har vi pratat om idag? Vad har vi pratat om idag? Vi har pratat om en ursäkt. What the fuck? Live streamers often go out. I fel fält, förlåt. Ja, jag är lite full. Vi har pratat väldigt mycket om vad som är fel med true crime content, vilket jag tycker är en viktig diskussion vi har haft. Så vi har inte kollat på väldigt mycket nyheter idag. Och liksom vi har pratat om vikten om att hur man förhåller sig till online content och såna här grejer. Vi har skippat några grejer. Vi har pratat lite om hur man blir arresterad typ i USA, lagar kring det. Vi har pratat bra grejer. Jag tycker det har varit en bra stream ändå. Lång har den varit ändå. You can't be starting with Lewis and Clark, cause we cut a path through MCs like a walk in the park. To give them back a whole stack of maps and accurate charts, showing exactly where our footprints on their buttocks are marked. We're two traveling wordsmiths spitting hotter than a furnace, and we'll own you on the mic like the Louisiana Purchase. You're worthless. Your future self should have told you that. Now go back in time and give Doctor Who his phone booth back. We discovered bears and beavers and prairie dogs and weasels, rattlesnakes and catfish, owls, larks and eagles, and plus flora galore. And according to our observations, these two dickweeds right here are severely endangered. We inspired pioneers and travelers near and far. Jag inspired air guitar and är bara så här. Jag bara när vi börjar här. Jag bara säger så här. Jag är båda utav de här, okej? Jag är både de här två överlevarna, Lewis and Clark, och jag är Bill and Ted. Så det här är min There are two wolves inside me, okej? Det är därför jag älskar den så mycket, tror jag. Lewis and Clark versus Bill and Ted. You can't be starting with Lewis and Clark, cause we cut a path through MCs like a walk in the park. To give them back a whole stack of maps and accurate charts, showing exactly where our footprints on their buttocks are marked. We're two traveling wordsmiths spitting hotter than a furnace, and we'll own you on the mic like the Louisiana Purchase. You're worthless. Your future self should have told you that. Now go back in time and give Doctor Who his phone booth back. We discovered bears and beavers and prairie dogs and weasels, rattlesnakes and catfish, owls, larks and eagles, and plus flora galore. And according to our observations, these two dickweeds right here are severely endangered. We inspired pioneers and travelers near and far. You inspired air guitar and dude, where's my car? We conquer much greater dangers in our trek through Mother Nature. So step off, but tell Bill's stepmom, don't be a stranger. Bill's mom is hot, but that joke was most heinous. I've heard better insults drop from Socrates' anus. My stepmom, Ted, let's keep it excellent between us. And show these Boy Scouts how it goes in San Dimas. We're quickly we spit it like Billy the Kid with his guns, and you'll be verbally kicked in the nutsack of Jawea puns. A teen mom carried you in your troop. They should've let the baby lead and put you in the papoose. And if those native dudes knew what white dudes were gonna do, they would've stopped doing Dakota. They should totally sue. Why don't you go back to exploring Napoleon's old swamp, where you'll discover your corpse most triumphantly stomped. Did you hear that, Merryweather? I think they mean no brawl. I'll take Neo. I'll pick the one that no one knows at all. From the falls of Black Eagle to the Pacific, but the dysentery cause we specific. Without Rufus, you'd be useless on the trails we blaze. You couldn't navigate your way out of a Circle K. Over guards they'd wait because you turkeys aren't worthy. Suffering your raps is a most bogus journey. Man, they totally burned us. I feel like such a doofus. What do we do? I don't know. Be excellent. Rufus!
He's right, dude. We don't have to take this kind of abuse. From some pub bunny dudes and potato section. You rode a river one direction. We travel 4 dimensions. Rescue bodacious fish and get back for detention. I see your future, Mr. Lewis, and I don't want to be rude, but spoiler alert, you totally kill yourself, dude. So we offer you peace with these resplendent medallions, and we claim this battle for the wild stallions. Oh yeah! Bra skit. Bra skit. Bra skit. Bra skit. Hela kvällen bra skit. Vi har kollat på mycket videos idag som sagt. Och jag har kommenterat mycket videos bara. Inte så mycket nyheter överhuvudtaget. Jag hoppas ni har haft kul. För jag har haft kul. Det har varit jävligt skönt att kommentera på inte horribla nyheter för en gångs skull. Så det är det jag har gjort. Kommentera på lite YouTube-drama och sådär. Bland annat dunkat en del på true crime. Vilket jag tycker är väl förtjänt. Jag tänker att vi avslutar streamen där. Det har ändå varit 4 timmar nu. Vi har pratat lite om true crime och så, och sen bara hur YouTubers beter sig överlag. Och vad de kan bli straffade för och sådana här grejer. Jag tycker att det är bra att vi pratar om det här. Mest för att jag vill att ni förstår att jag förstår de här grejerna. Så jag kommer inte utsätta er för något utav det här. Men också för alla som vill bli YouTubers. Så är det rätt viktigt att också förstå. Du kan inte göra vad du vill. Okej? Framförallt inte mot andra människor. Det går inte. Och i den här streamen så har vi gått igenom dels det. Sen så har vi gått igenom mycket olagligheter överlag. Men så har vi också gått igenom true crime. Vilket det finns många jag känner som borde ta en jävligt god titt i sig själva när det gäller det här. Kolla här, jag lyssnar på mycket true crime jag också. Men i helt andra kanaler, okej? Så vi kollade på en ursäkt av en kvinna som absolut inte ska göra true crime content. För att hon hade släppt bilder på en obduktion på ett barn. Jag har inga mer kommentarer än det jag sagt redan på det. Jag kommer väl klippa ut det. Fruktansvärt att det har hänt. Men det var väl alltid dömt att det skulle hända. Vi har också kollat på bra ljuddesign och hur man designar liksom skillnaden på vad en privatperson klarar av att designa och vad en miljonstudio absolut inte klarar av att designa. Hon blev ett true crime intressant. Och vi pratade, och det tyckte jag väldigt mycket om att prata om. Ljuddesignen i exempelvis de 3 olika produktionerna vi pratade om. Som vi skulle visa samma sak. Och jag tycker jag fick igenom mycket här. Mycket som jag ville få igenom på en stream så jag inte behöver infektera andra streams med det så mycket. För sådana här grejer känner jag att det passar bäst i en och samma stream, okej? Även om det inte ligger på samma nivå. Allting. Och vi har haft ytterligare en stream där folk har kommit in och de säger att de inte hör mig eller inte förstår mig. Det är fine att ni inte förstår mig eller inte hör mig. Framförallt inte förstår mig kanske. Jag tycker det är jävligt weird att det sitter någon jävla streamer, YouTuber någonstans som jag inte har någon form av koppling till
och länkar mig varje gång jag går live. För att få sina följare att komma hit och säga att de inte förstår mig. Jag vet inte riktigt hur jag ska hantera det. Jag har inga bra medel mot det, förutom att banna folk. Men det tar lite på en, det gör det. Jag ska vara helt ärlig. Jag tycker att det är genuint jobbigt att folk sitter och påstår att de inte förstår vad jag säger. Men jag kan inte blocka hans Discord, för det är där han länkar mig i Discord. Och så kommer folk hit. Och jag har ingen medel mot det. Jag kan inte göra något mot det. Och det måste jag säga, det är en emotionellt jävligt stressande grej. Och det verkar ha blivit en grej han gör. Jag vet inte vad den här jävla fittan vill. Men grejen är så här. Han verkar göra det varje gång jag går live. Jag har inte varit live på en vecka innan det här. Och ändå kommer de hit. Så han länkar upp mig varje gång jag går live. Jag fattar inte vad grejen är. Så de kommer in hit och säger att de inte förstår vad jag säger. Och att de inte hör vad jag säger. Eller whatever. Börjar bråka om kommunism eller whatever. Tråkigt. Ja, han sitter på en annan plattform så han kan inte ens möta mig här. Han skulle aldrig våga möta mig här. Förut, tror jag inte. För då hade han väl hört av sig. Om jag hade vetat att det här händer, eller om han hade typ på något sätt annonserat det här, då hade jag ju vetat att det händer, okej? Då kanske jag hade kunnat agera annorlunda. Jag kan inte agera mot tittare annat än att de kommer in här och jag blockar dem när de börjar visa sig. Tydligen är han jävligt cool. Och grejer. Jag har ingen aning. Jag har aldrig beefat med personen överhuvudtaget. Och jag har aldrig gjort någonting. Han skickar bara sina följare från Discord. Så inte ens Twitch, utan Discord som sagt. Så en annan plattform. Jag kan inte göra någonting mot det, tyvärr. Men det tar lite på en, ursäkta mig. Det tar lite på en att få höra konstant att man inte blir förstådd. Jag trodde inte... Jag hoppas jag gör mig förstådd. Jag hoppas jag har gjort mig förstådd i den här streamen. Det tror jag har gjort. Och allt det där. Jag tror att det är lugnt. Rent på det sättet. Men ni vet. Saker blir jobbigt. När man sitter live så här som jag gör och får höra att man inte hör eller förstår vad jag säger, då börjar jag direkt fippla med grejer. För att jag tänker, oj, jag hör inte vad jag säger, vad är det för problem? Men sen så förstår jag att det där jag gör narr av är min dialekt. Och då blir det jobbigt. Jo, jag förstår att det är jag förstår att det är mobbare, men ja, det är lite jobbigt för att det blir lite så här, för jag börjar direkt tänka, vad ska jag ändra på, vad ska jag göra, vad fixar jag? Och så inser jag så här, det är klart jag inte kan fixa någonting, för det är så här jag pratar. Sen om jag är typ lite onykter då, alltså jag har blivit nekad från krogar
i typ andra städer för att de tror att jag är onykter när jag pratar av dialekt. Så att jag vet vad de tänker. Och de tänker att jag är superonykter och bla bla, men för att jag dricker på stream. Det är liksom deras problem. Men det är liksom inte det som händer. Förstår ni vad jag menar? Liksom så att senast jag var i Stockholm så blev jag till och med nekad helt nykter. För att de tyckte att jag pratade sluddrigt. För att jag pratade med en annan person. Så att ja. Men jag antar att det är kul. Jag hoppas ni har kul, ni som gör det här. Jag hoppas att det är jättekul. Det är jättekul att streama och prata om seriösa grejer som typ ljuddesign och såna här grejer. Ja, absolut. Jag blev nekad att gå in på en krog i Stockholm helt nykter för att han tyckte att jag i min dialekt sluddrade med min kompis utanför. Jag blev 100% nekad för det. Så vi fick gå till en annan krog. Det har jag vittnen på, så att, men det är lugnt. Jag har inte anmält den vakten, men what the fuck? Så, och sen att jag är lite udda. Jag rör mig lite udda framför kameran så här, men du vet, någonting som du måste lära er när man streamar, när man gör sådana grejer som jag gör, när man streamar, när man har en kamera, när man har 3 skärmar att hålla koll på, man måste röra sig lite udda ibland så här, för att se saker också. Det har inte med att jag sitter och CP här ur. Det har med att ibland måste jag röra mig, helt enkelt. Lite udda, ibland upp och ner. Och så rör jag micken så här, för att flytta saker. För att jag behöver se detaljer i saker som jag kollar på en annan skärm som inte ni ska se. Och anledningen till att ni inte ska se det är för att jag inte vill visa er det, okej? Okay? Det är fine. Ni... Och sen vet jag inte. Är ni sura på min östgötska så kan jag tyvärr inte göra så mycket åt det. Jag vet inte. Men sluta kom hit varje jävla vecka och varje jävla stream. Och påstå att ni inte hör vad jag säger. Att ni inte påstår att ni förstår vad jag säger. För att hör ni inte vad jag säger, det är en fine kritik. Som jag kanske kan lösa, jag vet inte. Jag ligger rätt bra i nivån. Men så jävla fucked up att göra alltså. Och det förstör lite för mig. Bara personligen. Men det var väl där då. Och jag vet inte vad jag har gjort den här jävla personen. Men du kan ju DMa mig på vilken jävla plattform du vill. Så kan vi väl ta den diskussionen där då istället, till fega fitta. Jag har inga problem med det. Tror du jag har problem med det här eller? Tror du jag har problem med det? Inga problem med det. Och jag vet att du kommer se det här, så fuck off. Jävla nörd. Till er andra. Absolut, tack för att ni kom hit. Det var kul. Vi har haft en bra stream. Och sådär. Jag kommer tillbaka imorgon kväll, tänkte jag. Och gör en mer nyhetsbaserad stream.
Jag tror inte han vågar det. Det är därför han skriver lite på Discord istället. Men jag kommer hit imorgon. Ha lite mer nyhetsbaserad stream. Och så kommer vi köra... Jag tror vi kommer köra flera gånger den här veckan. Så att vi kommer... Det blir lite både och. Idag kände jag mest för att göra saker som jag ville kommentera på som är viktiga för communityt. Och sen lite saker på saker jag tycker är etiskt korrekt. Eller whatever. Det var inte så mycket nyheter. Men tack för att ni kom hit. Ni är underbara. Och vi ses nästa gång. Helt enkelt. Tänker jag. Jaha, ja okej. Det ena skärmen har slocknat. Förlåt. Det är därför jag är så här.